God morgon allesammans, minister, landshövding, generaldirektörer, mina damer och herrar, vänner. Välkomna till Klimatpolitiska rådets presentation av 2023 års rapport med utvärdering av hur regeringens samlade politik är förenlig med Sveriges klimatmål. Jag heter Ola Altero, jag är rådets kanslichef, men just idag kommer jag att vara moderator under den här förmiddagen. Platserna gick åt rekordsnabbt, här är mer än fullsatt, men som tur var så går det också att följa den här presentationen digitalt på vår hemsida via LinkedIn och så småningom också i SVT Forum. Vi har flera hundra anmälda i den digitala sändningen. Så jag vill passa på att hälsa er särskilt välkomna, ni som följer sändningen digitalt. Jag hoppas att ni kan känna att ni är tillsammans med oss här på Stockholm Waterfront Congress Center, mitt i huvudstaden. Här bakom mig får jag igen har man vacker utsikt över Klara sjö och Stockholms stadshus. Sen vi sågs senast så har FN:s klimatpanel presenterat rapport som har återpåmint om allvaret och brådskan i att hejda de globala klimatförändringarna. EU jobbar med historiens största lagstiftningspaket på det området. Samtidigt har Europa skakats av kriget i Ukraina. Inflationen biter sig fast i världsekonomin. Vi har haft en valrörelse i Sverige som har präglats, får man säga, av andra angelägna frågor. Så det är inte helt långsökt att årets tema för rapporten handlar om hur om klimatomställningens konflikter och synergier och samspel och målavvägningar med andra samhällsmål. Vi ska strax få en presentation av rapportens innehåll. Den kommer sen att tas emot av klimat- och miljöminister Romina Pourmokhtari och hela regeringens vägnar. Och vi kommer att få ministerns några hennes första kommentarer till rådets rapport. Sen fördjupar vi lite samtal här på scenen med några inbjudna experter som vi är särskilt glada att ha med oss kring olika teman i rapporten. Och sen på slutet så kommer det också att bli möjlighet för er att ställa frågor till rådets ledamöter. Saker ni har undrat över har reagerat på under presentationen. Då gör man på samma sätt om man är här eller digitalt via det här systemet som heter Menti. Man går in på sin telefon på menti.com och sen behöver man en kod som är 211299873. Man ska se den både i tv-rutan och här på skärmen och vi ska påminna om den senare. Och ni kan börja skicka in frågor redan nu så ska ledamöterna försöka svara på dem här på slutet av evenemanget. Då ska vi se, är vi alla redo? Yes, då ska vi sätta igång. Och då vill jag hälsa välkommen till rådets ordförande och vice ordförande på scen för att presentera årets rapport. Då har vi ordförande. Applåd redan i förväg. Cecilia Hermansson, hon är förutom att hon är rådets ordförande så är hon till vardags docent och forskare i fastighetsekonomi och finans på Kungliga Tekniska högskolan. Och rådets viceordförande Björn Sandén, han är professor i innovation och hållbarhet på Chalmers Tekniska högskola i Göteborg. Ord och bild till er. Tack så mycket. Ja, precis som vi hörde här, tack så mycket Ola, så hörde vi att årets rapport består av två delar. Det brukar ju göra så att vi har en granskningen av året som gått. Och sen har vi en tematisk del. Och den här första delen då, så kommer den handla om granskningen av Sveriges klimatpolitik under 2022. Men även EUs klimatpolitik och lite grann kring processen att ta fram den nya handlingsplanen. Och sen kommer Björn här då att föredra den här mer tematiska delen om konflikter och synergier som Ola nämnde. Men låt mig börja med att konstatera att vi har ett klimatpolitiskt ramverk och det togs ut av riksdagen 2017 med bred majoritet. Och det skulle ge långsiktiga förutsättningar för näringsliv och samhälle att ställa om. Och ramverket är ju också nyckeln till att Sverige kan leva upp till det globala Parisavtalet. Ramverket består av tre delar. Klimatmålen, klimatlagen och det klimatpolitiska rådet. Och klimatlagen
lagfäster att regeringens klimatarbete utgår från klimatlagen, men också hur arbetet ska bedrivas. Klimatpolitiska rådets huvuduppdrag, det är att utvärdera hur regeringens samlade politik är förenlig med de klimatmål som riksdag och regering har beslutat. Det är ju så att vi ska utvärdera underlag och modeller som regeringen bygger sin politik på, men också identifiera politikområden där det kan behövas mer åtgärder. Och vi ska också som råd då, bidra till en ökad diskussion i samhället. Här ser ni rådets ledamöter. Här finns en bred, djup kompetens. Ni kommer att få möta de här ledamöterna tillsammans med de experter som är inbjudna i panelerna senare. Och vi har naturligtvis också ett kansli som företräds av Ola och Altero. Och här finns också en mycket djup och bred kompetens och stor betydelse för att rådet fungerar som det ska. Det som också är lite spännande här, det är ju att det är många länder som har stiftat nationella klimatlagar. Och antalet klimatråd runt om i världen ser ni på den här bilden. Och det finns lite olika roller med granskning och rådgivning. Och här kan man då också se att vi har nu ett globalt nätverk för de här råden. Och det var någonting som vi har tagit initiativ till och varit med och skapat. Och EU har också numera ett vetenskapligt råd för klimatförändringar enligt EUs klimatlag. Så här har vi sett en utveckling. Vad sa vi då i fjol? Jo, vi sa att vi behöver accelerera. Sveriges klimatpolitik har i och för sig uppnått styrfart. Och de territoriella utsläppen av växthusgaser har minskat varje år, förutom de år då man återhämtade sig efter finanskrisen och pandemin som en sorts rekyl. Men vi konstaterade också att takten var för långsam och att vi behövde en acceleration. Precis som Ola nämnde så har ju då också vi sett en hel del hända i Europa under året som har gått. Men EU håller kursen och har också dessutom ökat tempot. Trots kriget i Ukraina och de höga energipriserna så har EU hållit fast vid den färdriktning som medlemsländerna har kommit överens om. Och EU ser också synergin och fördelarna med att komma bort från fossil energi och minska beroendet av Ryssland. EUs ambitioner har dessutom stärkts i och med Fit for 55. Och både klimatmål och styrmedel är skärpta. Och vi kan också se att målen nu närmar sig Sveriges nationella mål. När vi inte når de svenska målen blir det också svårt att nå EUs mål. EU har nu också separata mål för nettoupptag av växthusgaser i skog och mark. Och det här ställer ökade krav på Sverige. I EUs mål ingår inte de kompletterande åtgärder som svenska mål tillåter, såsom investeringar i andra länder, koldioxidinfångning och lagring. Men istället finns en viss annan flexibilitet, olika mekanismer för det. Sveriges regering bör emellertid inte basera sin strategi på ett omfattande utnyttjande av de här flexibiliteterna. Eftersom det är riskfyllt att ha en strategi som bygger på att andra länder överpresterar och har utsläppsrätter som de skulle kunna sälja. Men det är inte säkert att de skulle sälja dem just till oss. Det här rimmar dessutom illa med ambitionen att gå före och vara ledande. Sverige har däremot tappat styrfarten. Den politik som hittills har presenterats är inte tillräcklig för att nå 2030-målen. Aviserade förändringar av politiken förutses till och med öka utsläppen av växthusgaser i närtid. Och det gäller framförallt utsläpp från transportsektorn och arbetsmaskiner. Här spelar insatser som sänkt reduktionsplikt, sänkt skatt på drivmedel, slopad bonus på miljöbilar, minskat järnvägsunderhåll och slopad reform av reseavdraget och höjning av avdragsbelopp för personbilar en stor roll för att utsläppen ökar.
Om gällande styrmedel försvagas måste de ersättas av andra. Den politik som regeringen hittills aviserat som kan underlätta för att nå målen handlar förutom om laddinfrastruktur, om kompletterande åtgärder, det vill säga klimatinvesteringar i andra länder eller att man ökar koldioxidupptaget i skog och mark. Utsläppen ökar i närtid till följd av den nya politiken. Här kan vi konstatera då, utifrån den här väldigt schematiska bilden, den utgår från hittills aviserad politik. Men precis som vi hörde Ola säga, den senaste IPCC-rapporten konstaterar att det är bråttom att minska utsläppen. Regeringarna världen över måste accelerera klimatpolitiken. Och varje ton av ytterligare utsläpp av växthusgaser får stora och allvarliga konsekvenser. Vi pratar om klimatologiska, ekologiska, ekonomiska, sociala konsekvenser, bara för att nämna några. Och det är därför både allvarligt och anmärkningsvärt att den svenska regeringens ändrade politik nu riskerar att leda till ökade utsläpp, när vi snarare behöver accelerera omställningen. Och det är dessutom första gången på två decennier som ändrad politik leder till ökade utsläpp. Som jag sa tidigare, utsläppen har ökat vid den tidpunkt när man haft rekyler efter en konjunkturnedgång. Men det är första gången som ändrad politik leder till ökade utsläpp. Vi har tappat styrfarten och kommer att styra åt fel håll om politiken inte ändras. Vår första rekommendation är därför att utforma en klimatpolitisk handlingsplan som leder till att 2030-målen nås. Regeringen måste ta fram den här klimatpolitiska handlingsplanen utifrån klimatlagen, och det ska då ske inom det här året. Och här behövs tillräckliga insatser och konkret politik för att nå 2030-målen. Och det behövs också strategiska insatser för att nå framtida etappmål och för att nå 2045-målet om netto-nollutsläpp. Så både det kortsiktiga och det långsiktiga perspektivet behövs. Regeringen behöver också se till att den kommande handlingsplanen, till skillnad från den förra regeringen, faktiskt också uppfyller klimatlagens krav och att det finns med en tydlig tidplan och även konsekvensbedömningar. I fjol så kom vi med övergripande rekommendationer för den klimatpolitiska handlingsplanen. Och syftet var ju då att accelerera klimatomställningen, och vi identifierade fyra nyckelområden. Och som ni ser här så har vi då effektivare energi- och resursanvändning, ungefär en tredjedel av utsläppen. Fossilfri elektrifiering, ytterligare någon tredjedel. Och tillsammans den sista tredjedelen då, biomassa från skogs- och jordbruk samt upptag och lagring av koldioxid. Den andra rekommendationen är just att utnyttja hela den samlade politiken för att uppnå netto noll 2045. Så det behövs insatser inom samtliga de här nyckelområdena som jag nämnde, men också inom alla politikområden. Fossilfri elektrifiering som regeringen nu har haft i fokus, det är centralt, men det är för smalt för att på ett hållbart sätt nå netto noll utsläpp. Klimatomställningen genomförs med både styrning och styrmedel. Och styrmedel behöver stärkas, men vi menar också att vi ser ett behov av ett ökat fokus på själva styrningen och ledarskapet. Vi konstaterade i fjol att styrningen av våra myndigheter inte fungerade tillräckligt väl. Och även samordningen mellan olika politikområden och även olika beslutsnivåer behöver förbättras. Styrningen inkluderar även att ge bättre förutsättningar för investeringar. Det handlar om till exempel tillståndsprocesser. Att höja kompetensen om omställningen på alla nivåer. Men är också att satsa på ett mer kraftfullt agerande i EU. För som sagt, klimatomställningen handlar om den samlade politiken och inte ett enskilt politikområde.
Vi menar också som rekommendation 3 här att vi måste prioritera och koordinera genomförandet och att det bör ske under statsministerns ledning. Förra regeringen tappade tempo i slutet av mandatperioden. Vi såg det när det gäller insatserna i handlingsplanen, men även när det gäller försvagning av styrmedlen då, när el- och bränslepriser steg. Likaså syntes regeringens interna samordning avta. Och det så kallade klimatkollegiet som leddes av statsministern var inte längre aktivt. Våra utvärderingar, men även andra rapporter, visar att det är oerhört viktigt att regeringens koordinering mellan olika politikområden fungerar väl. Och att det här arbetet som är för en sån övergripande och stor samhällsomställning bör också prioriteras under statsministerns ledning. Vår fjärde rekommendation handlar om att följa upp handlingsplanen i den årliga klimatredovisningen till riksdagen. Och vi har tidigare kritiserat den förra regeringen, även i fjol, för att den årliga klimatredovisningen till riksdagen nästan helt saknade uppföljning av genomförandet av den klimatpolitiska handlingsplanen. Och det här måste ju förändras under mandatperioden. Det behövs en systematisk uppföljning. Och det är inte minst för regeringens egna arbete. Det är ju också för att ha transparens gentemot medborgarna. Och det är också i linje med klimatlagens syfte. Vår femte rekommendation, det handlar om att ge stående uppdrag till myndigheterna när det gäller att komma med underlag för den klimatpolitiska handlingsplanen. Men också att ge förslag som överstiger målen. Och den tidigare regeringen gav flera myndigheter i uppdrag att komma med underlag till den kommande planen som vi har nu. Och vår genomgång visar att förslagen i de här tre underlagen är otillräckliga för att nå 2030-målen. Och det gäller nu i ännu större utsträckning. Eftersom regeringens förändrade politik går i riktning mot ökade utsläpp. Förslagen som presenterades i de här underlagen tog främst sikte på 2045 och på längre sikt. Men som vi nu blivit uppmärksamma på kan oväntade omvärldshändelser kasta omkull den långsiktiga politiken. Och politik som istället tas fram vid akuta kriser kan skapa ryckighet och otydlighet. Och för att undvika det så behöver underlag i framtiden ha förslag på insatser som tillsammans ger större utsläppsminskningar än vad som krävs för att nå målen. För då finns det möjlighet att prioritera bland insatserna och att behålla långsiktigheten även vid kriser. Och för samhällets olika aktörer, inte minst näringslivet, så är det oerhört centralt att det finns långsiktiga spelregler så att man kan planera. En annan viktig del av den här rekommendationen från vår sida är ju att fler relevanta myndigheter bör få uppdrag att lämna förslag till handlingsplanen. Och att i så fall också ge dem stående uppdrag så att de hinner och kan bygga kompetens. Som jag har sagt tidigare, klimatomställningen behöver genomsyra alla relevanta politikområden. Och därför är det viktigt att man har en bredare palett av myndigheter som ges både möjlighet och förutsättningar att inkomma med underlag. Och med de orden så kommer jag nu lämna över till Björn. Tack. I våra rapporter så har vi ju två delar. Vi har en där vi går igenom den förda politiken, det som nu Cecilia har redovisat. Sen har vi en temadel där vi gör olika typer av nedslag. I år har vi valt att fokusera på det vi kallar för synergier och konflikter. Därför att vi tror att det är helt centralt för att klara klimatomställningen. Vi behöver både utnyttja synergier och hantera konflikter på ett klokt sätt. Och till först vill jag säga någonting om det vi kallar den stora synergin. Den mellan klimatomställningen och alla andra samhällsmål. I stort sett alla andra samhällsmål. Alltså klarar vi inte klimatomställningen så kommer det bli svårare att nå i princip alla andra samhällsmål. Det är det vi menar med den stora synergin.
En värld med stora klimatförändringar kommer vara en värld där det är svårare att uppnå ekonomiskt välstånd. Det kommer vara en osäkrare värld. Men det finns också alla möjligheter att ställa om till en positiv utveckling. Det klimatneutrala samhället kan bli väl så bra som det vi har idag och också mycket bättre. Och här finns ju då val som måste göras, beslut som måste fattas. Och därför är det så viktigt. Det vilar ett tungt ansvar på dagens politiker. Men när vi har sagt det om den stora synergin, så kommer man ju inser man ju det att vi kan ju lösa klimatfrågan på många olika sätt. Det finns många olika klimatneutrala samhällen som förhåller sig på olika sätt till andra samhällsmål. Det finns också olika vägar dit. Ta ett exempel bara kring det här med synergier till exempel. Vad kan det vara? Där hörde vi framtidens generationer i salen. Synergier, vad kan det vara? Jo, säg att vi blir av med oljan på grund av klimatfrågan. Ja, det leder ju också till förbättrad folkhälsa, för vi får mindre lokala utsläpp i städer. Det kan också leda till mindre sårbarhet, säkerhetspolitiska problem på grund av att vi blir mindre importberoende. Å andra sidan, ska vi ersätta oljan så behöver vi göra det med någonting. Och det kan leda till nya konflikter och nya målkonflikter. Lokala problem med biodiversitet kanske uppstår på grund av en lösning. En annan lösning kanske leder till nya säkerhetspolitiska risker. Så det här, så vi alla behöver hantera den här typen av problem. Men det vilar ett särskilt ansvar på politiken, för politiken är det redskap vi har för att hantera kollektiva problem. Så därför behöver politiken bli skicklig på att hantera det här. Behöver bli excellent, helt enkelt. Och det handlar inte bara om de här avvägningarna mellan olika lösningar i sig är viktig, men det är också om vi misslyckas med att göra de här avvägningarna och fastnar i olika intressekonflikter, då kan det också bli så att omställningen går för långsamt, att det går svårare och svårare att göra omställningen. Och då blir vi alla förlorare. Så, för att gå in i lite mer detaljer. Vi har en ganska lång rapport, en lagom lång rapport, så man kan gå in och läsa olika kapitel där man är mer eller mindre intresserad av. Men vi kan bena ut något om det här med synergier och konflikter. Vi kan ju tänka oss konflikter i olika dimensioner. Vi har ju mellan det enskilda och det allmänna, mellan mig och samhället. Om jag äter biffen och tar flyget så är det kanske bra för mig om jag gillar biff och om jag gillar att flyga. Men det blir en kostnad för alla. Om vi gör investeringar idag för att gynna framtidens generationer så får ju de nyttan, men vi får ta kostnaden. Någonting som är bra för det globala kanske kan leda till lokala problem. Så vi har den här geografiska aspekten. Det som är bra i ett landskap kanske skapar problem i ett annat. Det som görs i en del av världen kan bli en konflikt med någonting som finns i en annan del av världen. Sen har vi det här med liten och stor skala. Vissa lösningar fungerar väldigt bra i liten skala, men leder kanske till radikala problem när man skalar upp det på den riktigt stora skalan. Så allt det här behöver vi ha i huvudet och tänka på och mer därtill. Och det gör ju det att det kommer vara stora utmaningar. Omställning kommer att pröva det politiska ledarskapet. Och man kan säga att den redan har gjort det. Jag ska ta två stycken exempel som vi skriver lite om i den här rapporten för att få lite känsla för vad det här handlar om, det här med synergier och konflikter. Det första är de ökade energipriserna, alltså ökade priserna på drivmedel och el vi såg under föregående år. Och hur man hanterade det. Det är ett exempel på hur man kan den balansen mellan långsiktiga mål och kortsiktig krishantering. Lång och kort sikt. Och vår bedömning är att det saknade ledarskap och en sorts strategisk blick när man fattade beslut ganska hastigt utan att ha utrett dem. Vi
är fullt medvetna om det och anser att det är väldigt viktigt att ta hand om de som är mest utsatta under sådana kortsiktiga turbulenta tider och att undvika irreversibla kostnader som är onödiga. Men det är viktigt att man samtidigt inte förändrar i de politiska ramverk vi har satt upp för att nå de långsiktiga målen. Prissignaler är ju otroligt viktiga för att signalera vad som bör göras, vad man bör göra mer av, vad man bör göra mindre av. Det har ju den ekonomiska vetenskapen visat tydligt. Så att går man in och ruckar i den typen av fundamentala styrmedel så riskerar man inte bara att ändra incitamentstrukturen. Man riskerar också att påverka förtroendet för styrmedlen som sådan. När industrin ska göra stora investeringar så vill man veta att det här ligger någorlunda fast. Det kanske utvärderas, omvärderas något och förändras. Men man gör det stabilt och efter noggranna utredningar och inte hastigt. Men gör man det hastigt så leder det till problem. Så här ser vi vikten av att det finns en politisk riktning, att det finns en strategi, en sorts strategisk blick och ett mod att fatta svåra beslut i oroliga tider. Man skulle kunna satsa mer på andra. När vi går igenom vad som har gjorts i andra länder så ser vi att man gjorde många olika saker. Man skulle mycket tidigare till exempel i Sverige också kunnat tala mer och satsa mer på energieffektivisering. Man skulle kunna ha pratat om vikten av sparsamhet. Det är viktigt vilka signaler man sänder ut. Och rent konkret så kommer vi här med en sjätte rekommendation. Nämligen den att det är viktigt att minska känsligheten för framtida prischocker av olika slag. Och där tror vi att just effektivisering är ett väldigt viktigt redskap. Både energieffektivisering men också resurseffektivisering i allmänhet. Cirkulär ekonomi. Ju mindre, då blir vi mindre sårbara. Och en diversifierad tillförsel kan också hjälpa till. Att man vi helt enkelt gör samhället mer resilient på det sättet. Det är ju faktiskt så att de höga skatter vi har på vissa energislag buffrar för som gör att vi inte blir lika känsliga för förändringar på världsmarknaden. Ta ett exempel. Den andra rekommendationen, eller rättare sagt den sjunde här då, är vi uppe i nu. Är ni med i räkningen? Ja, det är bra. Vi kommer komma upp i 10 totalt så att ni vet ungefär var vi befinner oss i programmet. Och då säger vi det att politiken behöver bygga, förbereda sig på. Det kommer komma nya chocker. Säkert olika typer av omvärldsförändringar som gör att vi behöver bygga en sorts kompetens och beredskap för att klara av krisinsatser som inte motverkar vår förmåga att gå mot de långsiktiga målen. Så det blir vår sjunde rekommendation här. Vårt andra exempel som vi skriver om, det är industriomställningen som sker nu i landet. Särskilt tydligt i norra Sverige, i Norrbotten och i Västerbotten. Men det sker också på andra platser, i Västra Götalandsregionen till exempel. Och det är ju fantastiskt. Alltså det händer väldigt mycket nu. Och när vi ser att omställningen accelererar, då synliggörs också både synergier och konflikter. Ta det här med att under många år så pratar man mycket om att ja, antingen ska vi ta hand om klimat och miljö eller så ska vi ha tillväxt. Och nu förenas de. Tillväxten sker i de sektorer som försöker hantera klimatomställningen. Och det skapar ju en väldigt spännande synergi mellan ekonomisk utveckling och klimatomställning. Som skapar fantastiska möjligheter. Det är ju inte så att klimatomställningen är någonting vi gör i Sverige. Cecilia visade en världskarta förut. Och det är så nu att i över 100 länder så har man tagit beslut om att bli klimatneutrala någon gång i mitten av det här seklet. Och när världen ställer om så skapar ju det fantastiska möjligheter för en industrination som Sverige. Och i det här, detta är ju mycket nu industriellt drivet av privata intressen. Men staten behöver komma in lite överallt. Man kan inte säga så här att staten ska stå vid sidan om. Därför att i den här typen av omställningar så behövs det en massa saker.
Det behövs tillstånd. Det behövs infrastruktur. Man pratar nu mycket om att snabba på de processerna. Men det behövs också annat. Det behövs kompetens. En väldig massa kompetens på olika nivåer. Både avancerad kompetens och en väldig massa folk som kan göra saker och ting. Och när industrin ställer om så påverkar det också hela samhällsomställningen. När ett industrijobb skapas så skapas det flera jobb i tjänstesektorn. Så det behövs också att man behöver svara upp med skola, vård och omsorg i de regioner där man skapar en ny industri. Och där behöver ju samhället träda in, både staten, regionerna och kommunerna. Så det är en stor sak. Men det finns ju också, det är inte bara guld och gröna skogar detta. Därför att det här görs ju någonstans. Så det uppstår ju samtidigt konflikter. Det uppstår konflikter om mark till exempel. Det uppstår konflikter kanske med lokal miljö. Det uppstår konflikter om människor, den kompetens och kapacitet som finns. Så då behöver vi hantera det på ett skickligt sätt och på ett klokt sätt. Det handlar inte bara om att accelerera, det handlar också om att styra. Man talar nu mycket om rättvis omställning i världen. Men rättvis omställning behöver vi också prata om i Sverige. Och det kan handla om sådant som att fördela omställningsvinster och omställningskostnader. Det handlar också om att ha processer för deltagande så att man, och att få sin röst hörd. Så att det här, vi har ju inte miljödomstolar och sånt bara för att jävlas. Utan vi har det för att värna olika intressen. Och det behöver vi, men det behövs mer kompetens och mer resurser för att klara av det. Och vi säger här då att det är väldigt viktigt att utveckla planeringen. Det här gamla ordet samhällsplanering som man nästan glömde bort under 30 år. Men det måste vi tänka på igen så att vi hittar nya sätt att samverka. Och det sker nu som utvecklar nya samverkansformer för att ta tillvara på synergier och hantera konflikter. Och det krävs då en väldig massa kompetens och resurser, då inte bara till industrin utan också i myndighetssverige för att kunna svara upp mot det här. Det är ju så här att när staten går in och stöder industrin så behöver staten vara väldigt kompetent så den inte hamnar i underläge. För staten behöver både vara uthållig och vad ska vi säga, i viss mån hård och principfast och kunna stå emot, kunna kliva av när det inte genererar det som man vill se. Så här krävs det mycket av samhället, staten och regeringen. Och då inser vi ju, precis det som Cecilia sa, att den här omställningen, klimatomställningen, är inte en smal miljöfråga. Det är en väldigt bred fråga som spänner över alla politikområden. Det är därför vi har som uppdrag att utvärdera den samlade politiken. Cecilia nämnde här tidigare att i förra årets rapport så gick vi in och tittade lite på hur myndighetsstyrningen ser ut och såg att det var ganska få myndigheter som hade något alls om klimat i deras regleringsbrev och instruktioner. Det tyckte vi var märkligt. I år har vi gått vidare och tittat på samhällsmålen som de är formulerade. Det är nämligen så att i den förra klimatpolitiska handlingsplanen så sa den förra regeringen, hade skrivit in där, och hela riksdagen ställde sig bakom detta, att man skulle göra en översyn av samhällsmålen så att de ligger i linje med klimatmålen. Och då tittade vi på detta. Vi gick igenom 100 samhällsmål. Vad hittar man dem då? Jo, vi hittade dem i budgetpropositionen. Där finns formulerat olika samhällsmål. Det är naturligtvis inte kanske heltäckande samhällsmål, men det ger en bra lista. Och vi såg där att vi behöver det är dags för den här översynen nu. Det behöver göras under den här mandatperioden. Så det är ett antal områden som vi tror att det är prioriterat. Till exempel fastighetsförvaltning, areella näringar, kommunikationer, försvars- och krishantering, arbetsmarknad och utbildning och inte minst näringspolitik och innovationspolitik. Så detta blir då vår 9:e rekommendation. Och då har vi bara en rekommendation kvar och den kommer vi till nu. Det här med att
göra såna här samhällsomställningar, det handlar ju inte bara om att reagera på prissignaler, att göra det som är tekniskt möjligt. Varför gör vi någonting här i världen? Jo, därför att vi upplever att det är meningsfullt. Att vi förstår varför vi ska göra någonting. Och därför tror vi det är viktigt att, eller vi säger att det är viktigt, att regeringen pratar om klimatomställningen. Och vad vi, liksom, vi använder det lite populära uttrycket berättelse här. Man talar mycket om berättelser nu i flera sammanhang. Men vi tror att det är viktigt med en tydlig berättelse om Sveriges klimatomställning. Och vad menar vi med det? Jo, att man faktiskt pratar om den där stora synergin. Klarar vi inte klimatomställningen så klarar vi inte några andra samhällsmål heller. Och vi tror också att om man har den berättelsen i ryggen och är grundad i det, den tanken, så blir det lättare att navigera i turbulenta tider. Det blir lättare att fatta även svåra beslut. Och det skulle kunna ge en gemensam färdriktning och den framtidstro vi behöver för att klara klimatomställningen. Så, då har vi kommit fram till slutet. Och här kan vi då konstatera, vad är våra huvudbudskap? Jo, vi har tappat styrfarten. Här gäller det nu att utforma konkret politik för 2030-målen. Men också förutsättningarna, se till att de finns där för 2045. Man kan ju konstatera att det kan verka som vi har väldigt två olika delar här. Men de här hänger ju ihop. För om man istället för att diskutera vilka mål vi ska ha, diskuterar hur vi ska kunna uppfylla de ambitiösa men väldigt bra mål som vi redan har identifierat. Då har vi fokus också på berättelsen och på hur vi ska kunna styra för att kunna nå målen. Och då behöver vi också, precis som vi hörde här, ta vara på det momentum vi har och nyttja synergierna, dessutom hantera konflikterna. Och med de orden så skulle vi vilja lämna över rapporten som vi rekommenderar också till alla för lördagslektyr, men att lämna över den till minister Romina Pourmokhtari. Tack så jättemycket. Så, tack så mycket. Tack snälla. Tack. Tack. Fint. Då lämnar vi ordet till dig. Ja, och då har jag också rapporten. Jag ser verkligen fram emot att sätta tänderna i den. Kvällslektyr ska jag se till att det blir. Jag vill verkligen tacka er för det arbete som ni utför, men också för den här fantastiska dragningen. Och så stort tack Cecilia och hela rådet för er presentation, men också allra främst för det här gedigna arbetet med att utvärdera regeringarnas politik under det gångna valåret 2022. Den här rapporten kom ju väldigt lägligt. Den liberala borgerliga regeringen utvecklar en ny, långsiktig och effektiv klimatpolitik som ska styra oss hela vägen till netto nollutsläpp 2045. Vi kommer att ha stor nytta av era analyser i vårt arbete med att ta fram regeringens klimatpolitiska handlingsplan som kommer i höst. Jag ser fram emot att läsa rapporten och jag ska, innan jag sätter tänderna i att faktiskt läsa den, också bara ge några reflektioner utifrån den här presentationen som ni precis gav. Klimatpolitiska rådet, som ju består av erfarna forskare, är en väldigt viktig del i regeringens, i hela det klimatpolitiska ramverket som riksdagen har fattat beslut om, men också i den granskningen som sker av regeringens politik och den dialogen som vi också har genom rapporten, men också i övrigt, är väldigt viktig för att politiken som regeringen bedriver verkligen ska bygga på etablerad forskning. Och det är bra att ni har fokuserat särskilt på hur regeringen kan ta vara på synergier och hur målkonflikter kan hanteras. Särskilt med tanke på det ansträngda läge som vi är i med en lågkonjunktur, rekordhög inflation och krig i vårt närområde som har lett till både höga energipriser men också till ett svårt privatekonomiskt läge för våra hushåll. Sverige är ju ett exportberoende land och vi lever i en turbulent omvärld.
Många olika omvärldsfaktorer påverkar våra förutsättningar att genomföra klimatpolitiken både på kort och på lång sikt. Och regeringen delar helt bilden av att det är bråttom, att det går för långsamt. Men också att omställningen ger många möjligheter för oss att göra skillnad både här i Sverige och i andra länder som alla våra exporterande företag som både säljer sina varor och tjänster till kan påverka. Och vi måste på bästa sätt lyckas exportera fossilfria varor, tekniker och möjligtvis också politik för att klara av klimatomställningen. Jag har också ett något annat perspektiv på frågan om ny elproduktion. Jag tror att den kommer bli helt avgörande för hastigheten och möjligheten för Sverige att nå hela vägen till netto noll 2045. Omställningen av industrin, den är helt beroende av stabil och större elproduktion. Och när man talar med industrin, så exempelvis om man då pratar om cirkularitet, om hur vi ska minska råvarutvinning och få till de cirkulära systemen, då är det gemensamma som konstant lyfts upp att men vi saknar elen. Så att vår bild från regeringens sida är att det är helt avgörande för hastigheten och för den själva möjligheten att lyckas klara av våra klimatmål, att vi hanterar frågan om ny elproduktion på allra bästa sätt. Och det finns naturligtvis flera saker som vi jobbar med samtidigt, men just elproduktionen är väldigt viktig för takten i omställningen. Rådet lyfter också frågan om tillståndsprocesser. Och jag är väldigt glad för att ni gör det, för det är en fråga som jag möter dagligen i samtal med alla företag som satsar på omställning, som vill utveckla den nya innovativa tekniken, som på riktigt vill möta omställningen. Alltså de möts av en vägg, kan man säga, när det kommer till tillståndsprocesserna. Och det här är en fråga som är högt prioriterad av regeringen, att se över detta på olika sätt, både kortsiktigt men även utreda frågan och se var finns möjligheterna för oss att hantera det här på ett annat sätt. Och även där finns det ju framgångsrika exempel i andra länder att dra nytta av, så den frågan arbetar vi hårt med. Och det är också tydligt att det vi liberaler så ofta påpekar, att EU är världens bästa miljöorganisation, det stämmer ju mer än någonsin just nu. EU fyller en ovärderlig roll som pådrivare av utsläppsminskningar globalt och i vår union. Och där nyttjar regeringen all den möjligheten som ordförandeskapet i ministerrådet kommer med för att skyndsamt driva på det arbetet för omställning och för en hög ambitionsnivå. Så både en hög takt men också en hög ambitionsnivå. Och ni har säkert hört statsministern säga grönare, säkrare, friare i den ordningen. Våra prioriteringar i det arbetet som sker under ordförandeskapet. Det är viktigare än någonsin att vi samarbetar och utgår ifrån synergier och målkonflikter i utarbetningen av vår klimatpolitik. Det är därför som regeringen har skapat Klimat- och näringslivsdepartementet som hanterar klimat-, näringslivs- och energifrågor på ett och samma departement. Och vi ser redan positiva synergieffekter av detta. Exempelvis när alla tillstånd som rör havsbaserad vindkraft på olika sätt hanteras av miljöprövningsenheten på Klimat- och näringslivsdepartementet. Klimatet är en ödesfråga och det kräver ett helhetsgrepp på både global, europeisk och nationell nivå. Och de åtgärder som vi beslutar om för den här mandatperioden, de ska innebära långsiktiga satsningar som leder till minskade utsläpp hela vägen till netto noll 2045. En samhällsomställning av den här storleken måste genomföras parallellt med att vi skapar tillväxt och välstånd i hela landet. Politiken måste utformas på ett sådant sätt att den skapar förutsättningar för alla att ställa om. Och att den är genomförbar för företag och organisationer såväl som för de svenska hushållen. Och det är ett perspektiv som vi bär med oss i utformningen av vårt arbete. Och där i ligger också berättelsen som regeringen vill förmedla. Jag brukar säga att omställningen innebär likt industrialiseringen eller digitaliseringen en möjlighet för Sverige att genom att gå före
och leda vägen med innovativa lösningar och entreprenörskap lyckas bygga välstånd i en fossilfri ekonomi. Och precis som rådet också är inne på i den här presentationen så ser vi ju en kraft i den fossilfria ekonomin som attraherar inte bara aktörer som vill kapitalisera på den här omställningen utan också ger vinst till de som leder vägen, till de som tar de här dyrare kanske i många fall första initiativen att ställa om. Och Sverige har nu och kommer framgent att ha en ambitiös och effektiv klimatpolitik. Klimatmålen som riksdagen har fastställt ska nås. Och nu har arbetet med att vidareutveckla regeringens klimatpolitik satt igång. Nästa steg för oss är ju att identifiera fler och nya åtgärder för att uppnå de här målen, både på kort och på lång sikt. Och för att klimatomställningen ska vara möjlig så måste klimatfrågan genomsyra den samlade politiken, precis som också nämns i den här presentationen. Inte enbart under de frågor som faller under mitt ansvar i regeringen. Regeringen kommer att ha en klimatpolitik som är integrerad i alla relevanta delar av regeringens politik. Inte minst energipolitiken, transportpolitiken och näringspolitiken. Och jag delar som sagt klimatpolitiska rådets bild att takten behöver öka. Regeringen kommer i höst att presentera en klimatpolitisk handlingsplan som redogör för vår politik under mandatperioden. Och Sverige kan bara nå de klimatmålen med hjälp av starka och konkurrenskraftiga företag som investerar i klimatsmarta lösningar. Därför satsar vi på fossilfri el till konkurrenskraftiga priser och på snabbare tillståndsprocesser. Samtidigt som vi utökar de åtgärder som vi ser ger god effekt för våra utsläpp och för takten i vår omställning. Till exempel Klimatklivet, Industriklivet och satsningen på att återväta våra våtmarker. Regeringen kommer att arbeta intensivt med omställningen av transportsektorn, exempelvis genom att påskynda elektrifieringen och bygga ut laddinfrastrukturen för att förbättra förutsättningar för fler att köra elfordon i både sin vardag och i semester. Sverige och världen står inför att hantera många komplexa kriser. Och för att klara av de här utmaningarna och den omställningen som behövs så krävs fortsatt engagemang i vårt samhälle, fortsatt utvärdering av politiken och politiskt ledarskap för att hitta nya vägar att nå klimatmålen. Och här har ju ni en väldigt viktig roll. Rapporten visar inte minst det, så jag ser fram emot att sätta tänderna i den. Och jag vill med det sagt tacka er i rådet och hela kansliet också för det hårda arbete som ni har lagt ner. Och jag och mina medarbetare i regeringskansliet ser verkligen fram emot att läsa och ta till oss er rapport med största intresse i framtagandet av vår klimatpolitiska handlingsplan. Tack snälla! Tack Romina för dina såna här första personliga kommentarer till rapporten. Jag tänkte apropå möjligen ett sånt personligt perspektiv. I demokrati skiftar ju rollerna snabbt. Från liksom debattör, oppositionspolitiker så är du nu ansvarig minister för Sveriges klimatomställning. Och som du poängterade, inte ensam men med de här alla andra ministrarna förstås. Dessutom ordförande för alla Europas miljöministrar under den våren. Är det något som överraskat dig när du bytt perspektiv? Är det något du ser annorlunda på idag än du gjorde i somras? Nu blir jag så här, hur svår ärlig fråga. Ska jag vara, tänker jag direkt. Om jag ska vara väldigt ärlig så finns det en större skillnad än vad jag trodde i vad olika länder, olika politiker säger och vad de gör. Och det tycker jag är ett liksom kommunikativt, demokratiskt nästan problem. Det finns många som har ett högt tonläge, men när man väl sitter vid förhandlingsbordet plötsligt vill värna egna intressen och bli lite protektionistiska och bli lite mindre ambitiösa, men ändå går ut med de hårda orden. Och där tror jag att det finns en potential att bättre syna i kanterna. Vilka länder är det som faktiskt genomför omställningen även när det gör lite ont? Och vilka är det som vågar ta de här kostnaderna som kommer av att ställa om först exempelvis och så vidare. Så det är någonting som jag faktiskt inte var särskilt beredd på. Man har mött vissa motståndare som man inte trodde var motståndare. Okej, apropå det då med den där målen och omställningen. Tänker jag att jag har hört dig säga, tror jag, vi alla varje gång och också idag att liksom, klimatpolitiken ska ambitiös, målen står fast och jag är säker på att det är många som uppskattar det. Samtidigt konstaterar jag också i er egen beskrivning så att på kort sikt så den här politiken som den nya regeringen hittills har kommit så kommer utsläppen att öka.
Och det där blir också en utmaning för dig, tänker jag, och för er. När kan vi börja tro att eftersom klimat, till skillnad från den andra politiska mål, så går det ju, det är ju som mätbart, hur går det? När kan vi se att siffrorna och orden börjar gå ihop tydligare, tror du? Jag ska svara på frågan, men jag måste nämna två saker här. Det första är, precis som du nämner, att det är väldigt tacksamt att det faktiskt går att mäta väldigt tydligt. Om man jämför med andra politiska områden så kan man ju mäta på många olika fronter. Men just med utsläppen så är det väldigt konkret. Antingen ökar de eller så minskar de eller så står de stilla. Det går att mäta. Och det är väldigt tacksamt i den politiska farten. Det blir viktigare, tydligare, enklare för oss att hålla fart. En annan del i det här är att vi delar ju bild här. Precis som Klimatpolitiska rådet nämner så är de åtgärder som vi har lagt fram i den första statsbudgeten ger ett resultat som ökar utsläppen. Det säger även våra egna kalkyler. Det är ingenting vi hymlar med, utan vi förstår det. Och då är frågan hur vi hanterar det. Och det är ju den klimatpolitiska handlingsplanens stora, stora uppgift. Att se till att vi faktiskt följer det klimatpolitiska ramverket som är antaget. Att vi når våra klimatmål, inklusive etappmålen. Och att vi styr i rätt riktning, helt enkelt. Så att det där är ju någonting som vi själva, som sagt, konstaterar. Och där vi delar bilden och analysen som ni gör. Av att det behövs någonting annat för att komplettera, exempelvis om man vill sänka reduktionsplikten. Och då måste man ju börja i ändan. Vad ska reduktionsplikten vara? Och utifrån det se vad behövs då för att täcka upp för gapet som bildas och så vidare. Så att det är så vi arbetar med det. Ja. En sista fråga då, kopplat till det. Du skrev tillsammans med statsministern i januari, tror jag, att ni skulle bjuda in näringslivet men också andra aktörer för att liksom kunna ge input i den här handlingsplanen. Hur kan du säga något om det? Hur går det? Har de fått inbjudan redan? Ja, vissa kanske. Jag vet inte hur många i det här rummet som har fått det. Men det är på gång. Inbjudningarna är ute och vi har faktiskt smygstartat lite till och med. Varit och träffat Västra Götaland. Talat om hur de har arbetat för att effektivisera tillståndsprocesser. Och där var det faktiskt, givet er presentation, väldigt lämpligt. Det var mycket samverkan och dialog som löste ut många av de problem som man hade. Men också petrokemiindustrin i Stenungsund. Där det finns aktörer som verkligen vill bana vägen för en mer cirkulär resursanvändning och annat. Och vi har pratat väldigt mycket om el och tillståndsprocesser med dem. Men också om kompetensförsörjning, som jag också nämnde. Så att man behöver verkligen de här skarpa hjärnorna som ska se till att vi klarar av den här omställningen. Som egentligen är ganska mycket som en systemförändring. Jag brukar säga att det finns en anledning till att jag har rekryterat ingenjörer och sådana till min politiska stab. För att det är lite systemförändring vi jobbar med nästan. Mycket infrastruktur som också kom upp här. De delarna är inte att underskatta, givet att vi måste ställa om vårt samhälle, precis som omställningen som ord visar så tydligt. Så att vi har fått nyttiga inspel från de vi har träffat än så länge, men turnén är redan startad och vi ser fram emot att träffa många olika sektorer och sektorernas parter, men också civilsamhället i utformningen av vårt arbete med handlingsplanen. Bra, då ska vi tacka dig och släppa dig så du kan göra jobbet. Och läsa rapporten. Ja, tack så mycket. Tack snälla. Ja, och då ska vi fortsätta. Vi ska säga så här också, att ministern finns, som jag förstått hennes medarbetare rätt, tillgänglig för media här utanför. Och flera av er också ju schemalagda intervjuer med Björn och Cecilia. Carlos finns här ute och tar hand om och lotsar er rätt, som är representanter för media. Men här ska vi bjuda upp och se några av våra första gäster. Mats, Elin, Erik. Varsågoda att ta plats. Och då ska vi säga att... ska sitta den där? Ja, varsågoda. Och det första ska handla om det här europeiska perspektivet. Elin, du kan dela bord med mig här, kanske så lite och så fint. Som ju rådet lyfter fram som allt viktigare också för den nationella nivån. Och också FNs klimatpanel, som ju kom med en ny rapport här alldeles för en vecka sedan. Och våra gäster här då är Mats Engström. Han är senior rådgivare, EU-expert på CIEPS, och det betyder Svenska institutet för europapolitiska studier. Men han har också en lång erfarenhet av miljö- och klimatpolitiken i miljödepartementet, representationer i Bryssel, innovationsråd i Tokyo, tror jag. Och Mats har skrivit en bok som man kan läsa om miljöframgångar, från förbud till klimatlag. Om man förtvivlar någon dag så kan man se där hur politiken kan lyckas på miljöområdet. Elin, ledamot i Klimatpolitiska rådet sen i somras, vår första internationella ledamot från Norge, får vi säga. Hon är professor i statsvetenskap vid universitetet i Oslo.
med inriktning på energi- och klimatpolitik i Europa men också i Norden, delvis i Sverige. Hon var en av huvudförfattarna i IPCC, den här sjätte omgången nu kring just nationell klimatpolitik, och också verksam i CICERO som är Center for International Climate Research i Norge. Välkommen Elin, och så har vi Erik Källström, han är senaste ledamoten i rådet, bara sedan årsskiftet, så att eventuella brister i rapporten är inte i huvudsak Eriks fel utan vi andra. Och han är professor i klimatologi, så han är liksom klimatforskare på riktigt vid SMHI, adjungerad professor också vid Stockholms universitet, forskar kring klimatmodeller men också koppling till klimatanpassning och hur de kan användas i praktiken. Erik var innan han kom in i det här rådet faktiskt också ledamot i det här expertrådet som är knutet till SMHI för klimatanpassning. Så Erik har liksom båda sidorna av den här klimatutmaningen som expertområde. Och jag tror vi ska börja med det. Mats, vi är lite oartig med gästen här, men det är naturligast att börja med dig Erik och den här, i det här globala perspektivet. Klimatpolitiska rådets uppdrag har ni ju blivit påminna om, liksom hur politiken når målen. Men låt oss påminna oss ändå lite om det liksom bakomliggande syftet med det här. Kan du Erik kort sammanfatta den här senaste rapporten eller säga något om den? Vad var det viktigaste budskapet och vad är möjligen nytt sen den förra rapporten för 9 år sedan? Okay, absolut. Det var ju då den sjätte utvärderingscykeln från IPCC som kom med sin sammanfattningsrapport, eller syntesrapporten efter, så det är typ 7 år sedan, den tidigare 8 år eller någonting sånt. Huvudbudskapen kan man väl säga att den inskärper ju läget ganska dramatiskt skulle jag säga jämfört med tidigare. Vi har en global uppvärmning som pågår, den fortgår, det har blivit varmare. Vi ser fortfarande väldigt höga utsläpp, till och med ökande utsläpp av växthusgaser, så det är ju problemet liksom blir på så sätt värre. Vi ser många effekter av den här uppvärmningen redan idag, och de är ju sammantaget globalt sett negativa, och vi vet också att de kommer att bli än mer problematiska ju varmare det blir. Så det är liksom de sakerna som är väldigt viktiga att lyfta när det gäller den biten. Vi vet också att vi jobbar med klimatanpassning som du nämnde tidigare, det är någonting vi kan göra. Men rapporten pekar väldigt tydligt på att klimatanpassningen har också en gräns. Det går liksom inte att anpassa sig till vilken uppvärmningsgrad som helst. Så där finns det också problem, framförallt på lång sikt. Vi ser också då att rapporten tar ju naturligtvis också fasta på positiva saker. Och det är det som jag tycker är väldigt bra, för det finns ju sånt också. Man pratar mycket om möjligheterna, och då handlar det dels om det här med synergier som vi var inne på här tidigare i vår rapport också. Det finns många vinster med att minska utsläppen, inte minst på hälsoområdet till exempel, men även när det gäller naturmiljö och biologisk mångfald och sånt. Så det finns många saker man kan arbeta med som verkligen är positivt där. Och sen så finns det ju också nu då både teknik och möjligheter för att verkligen minska utsläppen. Det finns ju bra alternativa energikällor, och det har också blivit billigare. Så på det globala planet pratar man väldigt mycket om det, att vikten av att arbeta med förnybar energi till exempel är, ja, sol och vind framförallt, där finns det verkligen riktig potential också. Så det är väl en kort sammanfattning. Utmärkt. Stor, några tusen sidor i, ja, typ superkondensat. Mats, om vi flyttar oss då till den här europeiska nivån, så beskriver rådet i rapporten hur Europeiska unionen under det här turbulenta 2022 ändå på något sätt gick framåt, både satte tuffare mål och ganska stora reformer, medan bilden att Sverige har liksom tappat styrfarten. Delar du den bilden av det som händer i EU? Ja, jag tycker det är bra beskrivet i rådets rapport och pedagogiskt skrivet också, men det jag kanske skulle betona är samspelet mellan vad medlemsländerna gör och det som händer på EU-nivån. För att en anledning till att EU har kunnat ta de här målen är ju dels att det hade starkt stöd av länder som Tyskland och Frankrike, även när pandemin slog till exempel. Men också att medlemsländer har tagit fram och varit exempel och själva satt upp också mål. Och det tror jag också när man diskuterar framåt här nu, inte minst för att EU ska sätta ett nytt mål för 2040 som man ska förhandla om nästa år, att det blir viktigt vad länder som Sverige gör nationellt. Man kan inte så att säga ta EUs mål nu som något givet och så kommer EU att fixa det här, utan det tror jag är viktigt. Och där är det ju också viktigt just i rådsanalys det som ni lyfter fram i rapporten om klimathandlingsplanen, att den ska vara ambitiös i Sverige, men också att den är bra om den har ett element av hur vill Sverige driva på inom EU. Och om jag bara till slut ska säga någonting som man möjligtvis tror man kan utveckla, så är det också EUs relation till resten av världen. Jag tror det blir svårt för EU att genomdriva de här ambitiösa
målen om man inte får med sig, inte bara andra OECD-länder och så, Kina förstås, men också länder i det globala södern, allianser med Brasilien, Sydafrika, Indonesien och andra. Där har Sverige traditionellt varit bra på det. Men annars kommer man att driva många av de här sakerna i ett motstånd mot väldigt många andra aktörer, och då tror jag det blir svårt att klara av de här målen. Bra påminnelse om att EU faktiskt består av sina medlemsländer. Ja. Och hur, Elin, du som forskar på det här med EU-politiken, hur har du något, hur ser du på det där samspelet, länderna, och något att tillägga till det man säger eller invända? Ja, jag är helt enig i det du säger. Men jag vill bara understreka också att Sverige har ju väldigt mycket att vara stolt av i klimatpolitiken. Och har ju varit ett land som har gått föran. Ja. Och i EU-dynamiken så är det ju väldigt mycket Tyskland som är det stora exemplet på hur klimatomställning ska ske. Ja. Och nu efter att Storbritannien har förlatt unionen, ja, så trängs, och de har också varit en ledestjärna, så är det ju trist hvis Sverige träcka sig från att leda, för det trängs, för att få en god politisk dynamik i Europa så tränger vi andra länder än Tyskland för att få en god diskussion. Mm. Så det är ju lite skuffande för mig när jag äntligen kommer med i det klimatpolitiska rådet att den svenska debatten går bakover istället för att följa med på det våldsamma trycket som är i EU-diskussionerna. Vi fortsätter Elin, tror jag, lite på det som är din forskning också. Jag tänker att rådet, många av de här rekommendationerna som, framförallt de här första som Silja presenterade, handlar om det som vi på engelska säger governance. Det hittar inget bra, men liksom styrningen på något sätt i bred mening, och med regeringens ledarskap och genomförande och uppföljning och så där. Kan du säga, varför är det viktigt? Räcker det liksom inte med, säger man, big fat carbon tax och så fixar det sig? Ja, alltså jag var ju också hovedforfatter i klimapanelet, och då sa vi ju mycket tidigare än vi har sagt, tydligare där än vi har sagt för, att det håller inte med en pris på CO2. En pris på CO2 är väldigt bra, det är viktigt, och EUs kvotesystem, det fungerar ju nu i motsättning till vad det gjorde för, det har en pris, men vi tränger väldigt mycket mer än det. Och klimapolitiken, vi trodde för vi kunde lösa det bara med en pris, men nu ser vi att vi må lage ett brett utvalg av virkemidler. Och klimapanelet säger också att vi må gå mycket bredare än kraftsektoren. Och det är ju det EU också har gjort de sista åren, verkligen utvidet perspektivet i klimapolitiken, men Sverige har skilt sig ut både i förhåll, alltså globalt och i Europa, med att gå tillbaka till att säga att klimapolitiken primärt är energipolitik. Okej, vi fortsätter på det spåret, det här med liksom perspektivet. Jag tror att Mats, du på olika sammanhang har skrivit om det och framhållit det här, inte minst med effektivisering, användarperspektivet och resurs- och energieffektivisering. Och rådet menar att det är ett område där vi ligger långt fram på många ställen, men det är kanske ett område där Sverige inte självklart är i front. Hur ser du på det som händer i EU där? Är det liksom på riktigt politiken och styrningen också ur det perspektivet? Ja, och det beror ju lite på, EU är ju så här institutionerna och sånt, och sen är det medlemsstaterna, och jag tror man har ett god grund att säga att energikrisen nu har fått fart också på energieffektiviseringen, liksom på förnybar energi. Och jag skulle ju hålla med om att Sverige skulle kunna göra mycket mer på både energieffektivisering och materialeffektivisering. Och EU har ju både skarpa styrmedel, som det här så kallade ekodesigndirektivet som nu ska utvecklas och handla mer om att vara resurssnåla material och så. Men också en mjukare form av styrning där medlemsländerna förväntas göra planer. Och den har väl fungerat lite si och så, kan man väl säga, att medlemsländerna får ofta kritik för att göra för lite. Och det är ju en intressant fråga framöver, också just av krisen där man har skärpt en del saker. Hur mycket kommer medlemsländerna nu gå med på den här nya lagstiftningen som är på gång om mera resurssnåla, energieffektiva produkter till exempel. Yes. Jag tänkte också på den här tillbaks, Erik, till IPCC-rapporten, och det här att det också är, det handlar inte bara om det här nollutsläpp vid mitten av århundradet, att det kortsiktiga perspektivet är viktigt. Kan du utveckla det där lite? Varför är det så viktigt att inte, om vi når noll liksom 2045, är det inte fine? Ja, det är jätteviktigt. Jag ska bara säga en sak först som jag inte sa innan också när det gäller inskärpningen här av läget. Det har med det att göra delvis också, att många av de effekterna som jag sa, som då sammantaget globalt sett är negativa, en annan
delen inskärpning av budskapet är att de kommer liksom redan tidigare, redan vid lägre grad av global uppvärmning. Så det är ju också ett argument för att vi verkligen måste snabba på riktigt mycket. Men den andra centrala delen här när det gäller utsläppen då, och varför det är så viktigt att börja nu redan, det handlar ju om att vi har ju någon slags, ja, man kan tänka sig att se det som någon slags utsläppsutrymme kvar, och det är väldigt korrelerat här till hur mycket koldioxid vi har släppt ut historiskt genom tiden. För den här koldioxiden som vi släpper ut i atmosfären, den stannar kvar där väldigt länge, och inte bara i atmosfären men i systemet, i den aktiva delen av systemet, i många hundra år eller tusen år kanske till och med. Och det betyder ju att den koldioxiden vi släpper ut idag och imorgon, den kommer att finnas där för liksom generationer framöver. Så att vi måste redan nu verkligen se till att dra ner de här utsläppen, och det är det som gör att det är så väldigt bråttom att börja nu och inte vänta fram till mitten på seklet med det, för då är det för sent så att säga. Är det? Jag bara vill gå tillbaka till en till poäng knutet till EU som är väldigt viktig, att det är en enorm utfordring med att iverksätta och implementera all den politiken som EU har genomfört nu. Och det må inte undervärderas hur mycket arbete som myndigheterna må göra med det, och att de tränger kapacitet att göra det. Mm. Alltså det är, vi har skrivit mer om EU i rapporten än för. Ja. Men det är väldigt avgörande vad som sker i alla land, och det är rum för att tillpassa EUs klimatpolitik. EUs klimatpolitik är ett kompromiss mellan alla land, och så Sverige måste finna sin egen väg och tillpassa den till det som är nyttigt för Sverige och den svenska omställningen. Finns det risk att man blir så, man vill så mycket och länderna tillsammans, att man liksom, det blir en administrativ overload? Det finns ju en väldigt stor risiko med att man möter problemet med att lage väldigt många virkemidler och manglar kapaciteten till att genomföra det. Och det är det många av oss som är väldigt bekymret för i många land. Och i Sverige där man nu, det ser ut som för mig, man har sväckt kapaciteten i förvaltningen akkurat när det kommer så mycket klimalover från EU, gör mig bekymret. Men vi får se om Romina här har rätt att det fungerar. Det är i alla fall det är ju någon signaler som är bekymringsfull. Mm. Rådet gjorde redan förra året, tror jag, rapporten poängen av de här svenska liksom små departement och stora myndigheter. Den tradition vi bär med oss som ju på många sätt är effektiv, men att det också kan vara en utmaning när man ska ta sig an det här i historiens största lagstiftningspaket i EU. Mats? Jag tänkte bara säga där att av naturliga skäl så täcker ju inte rapporten den senaste utvecklingen när det gäller industripolitiken i EU, som är en jättestor sak. Jag skulle säga när det gäller institutionella att något jag saknar i Sverige är en övergripande näringslivsmyndighet som kan vara med i de här processerna i Bryssel, som har kunnig personal. Det är jättebra med Naturvårdsverk och Vinnova och Tillväxtverk och allting, men det där saknar vi som andra länder har också för att vi har små departement. Det var bara ett kort inspel. Yes. Jag tänkte en punkt där EU-målen också skiljer sig från de svenska är att EU sätter ett separat och för Sverige ganska tufft mål på lagring av koldioxid i skog och mark. Hur kan ni ha någon kort, om vad det lär ju påverka den svenska klimatpolitiken kanske mer än många andra saker. Har ni någon tanke kring detta? Ja, det är ju en utmaning förstås, och det belyser väl intressekonflikter, vilka delar av samhället som detta ska göras. Jag tror att en viktig sak är att titta på den svenska skogsnäringens klimatnytta som definitivt finns där när det gäller produkterna, men också kanske lite mer övergripande, var är den störst? Träbyggnad kanske är ett tydligt exempel, medan den stora expansionen av kartong för förpackningar ibland ersätter oljebaserat. Ibland så EU har ett mål att minska mängden förpackningar till exempel. Jag tror man behöver analysera det där noggrant, men det som också spelar in, det är ju frågan om Sverige ska köpa utsläppsutrymme av andra EU-länder. Och där skulle jag bara återgå till det jag sa i början, att jag tror man ska vara medveten om att det kan också ha dynamiska effekter om ett land som Bulgarien, som har nämnt, säljer bort väldigt mycket av sitt utsläppsutrymme. Hur kommer man då se på det om man får svårigheter längre fram när man ska diskutera skärpningar genom EU? Då kanske man tycker man sitter i en väldigt svår sits. Så man måste väga in sånt också när man diskuterar här med att köpa från andra länder, som jag förstår en del vill. Erik. Jag kan komma in där. Jag tänker också att det finns ju ett mer övergripande rättviseperspektiv i det också. Ska vi gå in och göra det nu då, bara för att vi kan det här nu, medan de kommer att få problem i framtiden? Och det är ju också
ännu större liksom bild, inte bara inom EU utan hela globen, här gäller att kunna jobba med den här biten. Och rättvisaspekterna är ju väldigt viktiga i de här frågorna också, både geografiskt men också över generationsgränser också, så det får man komma ihåg. Finns det några andra delar i det här som händer i hela det här stora EU-paketet som ni vill lyfta, som särskilt tror kommer att påverka svenska politiken? Jag kan bara se till det sista med rättfärdig omställning. Och alltså den största utfordringen vi står överför i alla land är ju att få folk med på klimaomställningen. Och få fram och göra detta på en måte som tjänar folk. Och då är det ett dilemma att EU har inte ansvar för socialpolitiken. Så det är de nationella, alla land i Europa må bidra med nationalpolitik för att få detta till att ske på en måte som inte är till stor ulempe för folk. Och det kan EU kan inte ordna det. För EU har det politikområdet ligger inte i Bryssel. Något ytterligare, Erik och Mats, som ni vill? Jag tycker det är viktigt att få ut de här, tänka på de här rättvisa aspekterna igen. Det är något som jag tänker väldigt mycket på. Det handlar inte bara om själva omställningen i sig, utan det handlar också om kunskap för omställning. Vi var inne på kunskapsområdet och du sa det här nyss, Mats, också, att det är viktigt att vi har kompetent folk som jobbar med det här. Men det är ju viktigt att vi kan arbeta med de här frågorna på ett bra sätt, både i Sverige men också internationellt. Och så får man tänka där återigen då, på, jag jobbar mycket med klimatinformation också i andra länder och hur det ser ut på i många länder runt om i världen. Man har inte den här kanske djupa kunskapen om både effekter och vad som händer och sånt. Och det är viktigt att tänka på de bitarna också, inte minst för både omställningen men också klimatanpassningen. Tack så mycket. Då ska jag bara avsluta med att nämna det. Mats talade om det här med dynam, liksom långsiktiga. Man tänkte 2030, men det finns en fortsättning. Och du påminde oss om när vi pratade innan om att nu när Romina och svenska regeringen har förhandlat igenom förhoppningsvis alla Fit for 55, så kommer EU ganska genast att ta sig an mål mot 2040 igen och nya ambitioner och så. Så att vi lär absolut komma tillbaka till det här perspektivet också i kommande rapporter och samtal. Men vi tackar er för idag. Tack så mycket. Så ska vi med det välkomna upp nästa panel, Bi och Victoria. Och medan ni tar plats på scen ska jag påminna om den här möjligheten när ni lyssnar till det här och frågor som uppstår eller invändningar så till rådet, så kan ni skicka dem på det här menti.com, koden 2112 9873. Jag tror att ni ser den både i sändning och här i lokalen ibland, men kod 2112 9873. Då ska vi välkomna en panel som delvis är här och delvis virtuell. Vi har vår gäst Bi Puranen, generalsekreterare för World Value Survey, som vad kan man säga, ett forskningssamarbete om människors värderingar över hela jordklotet. Du ska få berätta mer om det arbetet. Docent i ekonomisk historia, knuten till Institutet för framtidsstudier. Och vi har sett det i många olika sammanhang i akademi och kultur och utredningar och annat. Välkommen. Victoria är ledamot av rådet sen i somras. Hon är professor vid tema miljöförändring i Linköpings universitet och knuten till det som där är centrum för klimatpolitisk forskning. Den är ju ett team som jobbar på olika sätt med klimatfrågorna. Cecilias forskning handlar om kommunikation och meningsskapande och lite det som Björn pratade om tidigare som vi ska komma till. Och hur liksom medborgare förstår såna här globala miljöutmaningar och kan hantera dem. Sen har vi Annika med oss, hoppas vi. Se där, ja. Välkommen Annika, som också är ledamot av Klimatpolitiska rådet sedan 2021. Annika är docent i psykologi vid Umeå universitet. Och hon forskar kring såna här psykologiska faktorer och olika typer av miljörelaterat beteende och hur vi kan hantera dem och hur politiken kan hjälpa oss att välja och styra rätt. Och ett av hennes specialområden är forskning kring transport och resande. Och Annika, du har gjort idag, tror jag, ett så här lite påtvingat, apropå faktorer som styr oss, påtvingat klimatsmart beteende, så att du är med oss på länk från hemma i Umeå. Men vi hoppas att det också ska fungera. Tänkte att vi skulle börja Bi hos dig i det här stora perspektivet. Rådet har skrivit i
tidigare den här rapporten om klimatomställningens mognad, och Björn och Siri var inne på det, att det finns teknik och ekonomi som är tillgänglig. Det byggs institutioner, det finns men också ett brett stöd i opinionen. På FNs och andra opinionsmätningar visar att i nästan alla åldersgrupper i alla länder finns det stöd för klimatomställningen. Och din forskning visar att svenska folket liksom prioriterar miljöperspektivet kanske starkare än någon annanstans. Och så kommer då valrörelsen 2022, och det handlar om dieselpriser och bensin och så här. Hur går det där ihop? Är det fel på din forskning, eller är det politiken som underskattar medborgarnas förmåga att liksom se till mer än plånboken? Alltså till att börja med så skulle man ju önska att göra även samma studier som vi gör på hela befolkningen, och där vi ligger på 88% nivå, alltså högst i alla länder som vi har mätt i världen, och det är ju 130-140 länder under 30 års tid, så det är ingen sån här grej bara nu. Nej. Precis. Och då får man titta på då det här valresultatet utifrån att hur går debatten till? Hur fungerar media? Man skulle ju vilja göra precis samma mätningar med mediafolk, med politiker, med tjänstepersoner. Alltså, hur tänker de som för fram den där typen av diskussioner som är så kolossalt kortsiktiga och smala i en valrörelse, när vi står inför så stora frågor, så avgörande frågor, och där vi vet att stora delar av befolkningen är med och stödjer det. Det är någonting fel i den här kopplingen mellan samhällsmål och de som ska föra ut och diskutera frågorna. Alltså inte minst media, måste jag säga, får ett dåligt resultat i att inte lyfta upp långsiktiga de samhällsmålen. Har ni hört någon prata om samhällsmålen? Alltså, vad är det vi vill långsiktigt med vårt samhälle? Jag tyckte det var genialiskt i ert arbete i Klimatpolitiska rådet att ni går in och tittar på budgetpropparna. Jättesmart gjort det, för att därom någonsin visas ju då viljan. Det miljöministern pratar om, att man säger en sak och man kan vara jätteengagerad i miljöfrågorna. Men vad gör man då? Och det syns ju i budgetpropparna, för där kommer det ju fram faktiskt vad man väljer att satsa på. Mycket smart sak. Victoria, du som forskar kring det här med kommunikationen, och varför är den där berättelsen viktig i en sån här situation som krig i Ukraina och ökande energipriser? Det är ju väldigt påtagliga effekter i vardagen samtidigt. Nej, men det är ju väldigt viktigt att hålla fokus vid någon slags vision om vart det är vi vill någonstans. Inte bara prata om vad det är vi vill komma ifrån. Alltså, självklart måste vi prata om hur vi ska slippa de allvarligaste konsekvenserna av klimatförändringarna, men också vad innebär ett fossilfritt samhälle? Vad är det för framtid det vi ser framför oss där? Vad kan det finnas för olika vägar dit? Vad är det för liv vi lever i det samhället? Så vi behöver liksom hålla fokus också på vart vi vill någonstans och inte tappa det i de här turbulenta tiderna vi lever i. Därför att en viktig del av ett klimatledarskap är ju just det här att vara en vägvisare i omställningen. Det finns ju många, som Björn var inne på, det finns många olika tänkbara framtider i ett netto nollsamhälle, men vi behöver de demokratiska samtalen kring hur vi kommer dit, hur det ser ut, och när vi bryter de där berättelserna mot varandra, då kan det också börja ske en förändring. Då kan vi börja tänka nytt kring hur vi kommer härifrån framåt. Politik kan väl någon mening om liksom konkurrerande såna här berättelser eller stories. Men tänker rådet att det finns liksom en och samma för oss alla? Eller hur ska man se på det där? Nej, det är ju viktigt att lyfta fram olika berättelser och föra ett demokratiskt samtal kring hur vi tänker oss olika vägar mot de klimatmål som vi gemensamt har satt upp. Och där tänker jag att just det här, hitta former för de samtalen, blir ju väldigt viktigt. Mm. Så absolut, men helhetsberättelsen, med det menar vi ju den här stora synergin som Björn var inne på. Att vi också inte tappar fokus ifrån det, att löser vi inte klimatproblemen, då löser vi ingenting annat heller. Det där tror jag är jätteviktigt, vad du säger och vad Björn också tog upp här, att vi måste ha till och med framtidsbilder, alltså få dem att bli nog långsiktiga. Vad vill vi med område efter område? Hur ser vi på framtidens arbetsliv till exempel? Vilka är det som finns i arbete? Vi har en åldrande befolkning, vi har migranter som inte kommer i arbete som vi verkligen skulle behöva. Alltså vilka samhällsmål har vi inom det området? Och så knyta det direkt till det som är de mål vi kommit överens om när det gäller klimatfrågan. För
vi måste leda i bevis inom varje område. Alltså, och det måste vi göra på det vis som vi pratade om tidigare, att vi faktiskt är mätbara saker. Även det här är mätbart. Det är inte bara utsläpp som är mätbara. Mm. Och mäta detta och bevisa, leda i bevis med den kompetens vi har som forskare. Vad man får för effekt och utfall på samhällsmålen av de olika insatserna. Visa på varför klimatfrågan är så grundläggande. Alltså det vi pratar om, kausalitet, orsakssammanhang. Om vi gör det här så kan det leda till det här. Alltså hela den kedjan inom varje område, den berättelsen. Och den berättelsen förstår folk. Och då måste vi få människor att vara engagerade i. Så yes, jätteviktigt med berättelserna. För det är ju också så att mycket forskning visar att för att omställningen ska kunna ske, den omställning som är bred och samhällsövergripande, då krävs det väldigt många olika aktörer och att man engagerar sig från alla samhällssektorer, både privatpersoner, organisationer, politiken, företag. Och för att vi ska kunna göra det, då behövs det ju också att vi får en inspiration, vi får ett engagemang och vi får den här legitimiteten för klimatpolitiken som vi har pratat om också. Annika, din forskning närmar sig ännu mer det här liksom, enskilda val i vardagen och så. Jag tänkte på rådets, får den där berättelsen och närmar oss, men rådets rekommendationer kopplat till det här som hände kring energiprischocker och sånt, sen att man kan göra politiken mer robust, och Björn var inne på genom effektivisering och diversifiera energitillförsel och så. Kan du se fler perspektiv på det här med en mer robust politik när det händer saker? Jag tror ju att man både behöver tänka lite lika näringslivet behöver kunna ha en långsiktighet och kunna planera, så behöver ju också medborgarna och hushållen veta vad som gäller. Och att det premieras och man belönas för det val som vi då är det rätta valet. Så kan vi se till att vi stöttar hushållen till exempel i att göra goda val, solceller, minska sin energianvändning, minska sitt bilanvändning, minska resande generellt, så är det ju den vägen man måste gå. Och att det måste också ligga fast så att det inte här blir den här ryckigheten som vi har sett nu i den här krissituationen. Att vi faktiskt har en situation idag där hög förbrukning av energi har så att säga kompenserats högst. Och det skickar ju signaler om att historien och berättelsen inte riktigt håller ihop. Utan den ena handen säger att vi behöver förändra och ställa om, men vi kompenserar för så att säga fel val. Finns det andra sätt att göra det då? Rådet säger att man behöver ha liksom beredskap för att kunna hantera det här. Och respekt för att man behöver ge stöd till de som är utsatta med små ekonomiska marginaler och så. Men kan man göra det på andra sätt då än att liksom, sånt som motverkar klimatomställningen? Jag tror man, precis som vi var inne på, det finns ju bevis och resultat som visar på att svenska folket har starka miljövärderingar och vill ta en miljöhänsyn. Så det finns ju en stor vilja. Och jag tror att man behöver från statens sida stötta hushållen i att göra de rätta valen. Det behöver subventioneras, det behöver stöttas ekonomiskt så att hushållen kan sätta solpaneler på taken och så vidare. Så att det finns många områden, tror jag, man kan göra insatser på. Men jag tror att det viktigaste någonstans kopplar ju tillbaka till den här berättelsen. Det blir, tror jag, för många människor en situation där man får reda på väldigt tydligt vad man inte får göra och vad man behöver försaka. Vi behöver mer berätta om var vi ska, vad målet är, det hållbara samhället. Och att det blir så att säga någonting som vi gemensamt, både politik och åtgärder och hushållen och medborgare och näringsliv, så att säga, har en riktning mot, en gemensam riktning. Just det. Och så kanske använda andra instrument i ekonomiska politiken för det här ekonomiska stödet än just klimatstyrmedel. Ja, där har vi ju. Det finns ju socialförsäkringssystem och andra verktyg som redan finns på plats där vi kommer åt grupper som är mer sårbara. Yes.
Vi ska vidare på det spåret med demokratin. Och jag tänker att eller ibland när vi känner att politiken är otillräcklig så kommer rösterna att man behöver liksom mer kraftfull, mer auktoritärt beslutsfattande. Jag tror att det kommer resultat från SOM-undersökningen häromdagen bara, som säger att svenska folket tycker att vi kan göra lite inskränkningar i demokratin och för att fixa det här med klimatet. Samtidigt vid din forskning visar på att miljöengagemang eller hens perspektivet och demokratiperspektivet hänger starkt samman om jag förstår det rätt. Ja, hänger väldigt starkt samman. Man kan se i samhälle efter samhälle, alltså Sverige på något vis har ju gått före väldigt mycket i den här processen och vi har som ni påpekar förlorat lite grann av att spela bollen. Det handlar om att de samhällen som har starka frihetliga värderingar, och med frihetliga värderingar menar man emancipativa värderingar, kvinnors engagemang. Vi ser till exempel under alla med 30 åren så ligger kvinnorna långt över männen i sitt engagemang. Det är en sån här viktig sak. Vi såg en förändring nu i form av att unga människor som varit ledande och drivit på en utveckling gjorde tapp i det senaste valrörelsen. Det där är oerhört viktigt och allvarligt och någonting som man måste titta på. Men det gemensamma i styrkan, i den bakom underliggande strömningen, det handlar om tillit. Det handlar väldigt mycket om tillit. Tillit för att systemet, att när vi pratar om styrning och styrmedel, att använda värderingar som styrmedel, då blir politiken trovärdig. Då blir tjänstepersoner trovärdiga. Och människor uppfattas det som att man vill jäklas med dem när de inte får ett bygglov för att det ligger för nära en strand fast folk har tillgång till den. Då reagerar människor, för man tycker inte att det är vad man ska göra i så att säga, politiken. Alltså den här konflikten som finns emellan det. Så att vad man ser och som är tydligt fastlagt nu i den här typen av värderingsforskning, det är att demokratin vilar, en förutsättning för demokratin, det är att man har en stark utveckling när det gäller de här frihetliga värderingarna. De samhällen som har det, Sverige är ett av dem, får en trovärdig och stark utveckling. De samhällen som ligger stilla eller går ner, där eroderar även demokratin. Och för att kunna vårda demokratin så måste vi driva de här frågorna. Och kan vi synliggöra en berättelse där miljöfrågorna blir drivande för det goda samhället och visualisera det så att människor känner det i sin vardag, då kommer vi att lyckas och då kommer vi fortsätta att ha en viktig central ledande roll. Agendan till exempel 2030, vi får inte tappa taget där. Vi var så bra på G. Och det där är viktigt att se när saker och ting spelas bort ifrån den centrala position som det ska ha. Victoria. Det var precis en reflektion som jag gjorde när jag hörde dig prata här, att klimatmålen är ju en del av den bredare hållbarhetsagendan. Vi har 17 globala mål för hållbar utveckling som behöver samspela med varandra också. Det handlar också om att titta på de andra hållbarhetsaspekterna, hur vi tänker kring fattigdomsbekämpning, kring jämlikhet i världen, kring rättvisefrågor och hur det hänger ihop då med klimatet. Så det går liksom inte att frikoppla klimatfrågan eller göra det enbart till en fråga om utsläppsminskningar i specifika sektorer eller så, utan det är så mycket bredare än så. Precis. Och om det är som de här demokratiinstituten säger att demokratin liksom just nu är på en slags tillbakagång i världen, är det ett större problem för klimatomställningen än koldioxidskatten? Det är ett mycket allvarlig indikation, därför att det handlar om stora tunga länder, alltså som går mer och mer mot ett autokratiskt sätt att tänka där man inte lyssnar på medborgarna. Och medborgarna har i väldigt många länder, i väst inte minst, varit drivande. Man vet att det finns det, så politiken har fått följa medborgarna. Nu håller vi på att tappa den styrkan, och jag tror enda sättet att hämta upp den igen, det är att ha väldigt fokus på vilka människor är det som är drivande? Och då ser vi att det är de som har hög tillit, förhållandevis hög utbildningsnivå, fler män än kvinnor. Tidigare varit de yngre som har drivit på de äldre, alltså ett antal sådana faktorer. Men vi har också sådana saker som tillitsnivån, och när man delar upp det i materialistiskt, postmaterialistiskt. Det Björn pratar om, att man har sett en motsättning mellan ekonomi och tillväxt och miljö. Och det är naturligtvis inte så, det är precis som du säger. Det är ju de här stora samhällsmålen, och där klimatmålet är en del i detta som driver fram den här utvecklingen. Ingenting annat. Det andra är dimridåer.
Då ska vi övergå precis dit i nästa panel och det som där det händer grejer och acceleration. Men en brygga dit tänkte jag, apropå det du sist sa, det Björn var inne på. Ni har mätt under årtionden, tror jag, den här frågan, hur människor värderar ekonomisk tillväxt kontra liksom miljöhänsyn eller om man så vill klimatomställningen i det här fallet, eller den bredare. Men om det är så att, nu talar näringslivet om fossilfri konkurrenskraft och jobben skapas i den här industrin som ställer om, och så måste ni börja ställa andra frågor, ja. Fler frågor åtminstone. Faktum är att vi kommer nu i nästa mätning att ha ett helt batteri som är mycket brett kring just det här. Därför att det är precis som du säger och som man ser i Norrbotten nu, precis som man såg tidigare i Norrbotten. Det viktiga är ju att man inte hamnar i det som man gjorde med Stålverk 80 på sin tid. Alltså jag är ju från Norrbotten och Västerbotten, så jag har ju det där med mig från med modersmjölken. Alltså det är otroligt viktigt att man har det initiativet, att man driver precis den frågan och att man ser att industrin är grön, kan vara grön och blir det allt mer. Och när jag säger att vi borde ha med inte bara befolkningen utan också centrala grupper, så måste näringslivet vara en sån här viktig grupp. Så att samma frågor som vi ställer borde vi ställa till industrins folk, till tjänstepersoner, myndigheter, politiker och så vidare. Så att de förstår att när ett glapp som miljöministern pratade om, ett glapp mellan vad de säger och vad de gör, så ser folk det och då får de tummen i ögat på dem. Ja, tack för det. Vi avslutar med tummen. Tack så mycket. Tack Annika. Yes. Och så bjuder vi upp nästa panel här, Lotta, Patrik, Henrik och här kommer Peter. Ni får samsas med mig någon av er. Här Lotta jag precis. Så bra. Jo, det var vår tredje avslutande panel. Fortsatt på det här temat om synergier och konflikter, så att det kan synliggöras i de här liksom, den här yttre turbulensen som vi pratade om nyss med energiprischocker, vi ska kalla det, men också när omställningen accelererar, när det händer. Och det gör det kanske allra tydligast just nu i övre Norrland, norr och Västerbotten. Och vi lyfter inte det här därför att det är något unikt, utan egentligen tvärtom, därför att det kommer att hända i fler regioner i Sverige. Det behöver hända i industrin globalt och det behöver hända på många andra områden. Men det illustrerar ju liksom där när omställningen blir på riktigt. Vad händer då på olika sätt? Och då har vi en panel som utmärkt kan inblanda i detta och kan beskriva. För Lotta Finstorp, landshövding i Norrbotten sedan 2021. Ja. Hon har, och den första kvinnan på den posten, tror jag. Riksdagsledamot under lång tid för Moderaterna i många olika utskott i riksdagen, men också ledande politiska roller i region Sörmland, som är din hemregion, och i Flens kommun där. Så Lotta har ett perspektiv på ledarskap på alla de här nivåerna också, inte bara som statens förlängda arm nu då, utan det regionala perspektivet. Också Peter Larsson. Och han har dagens längsta titel utan konkurrens. Regeringens samordnare för samhällsomställning vid större företagsetableringar och företagsexpansioner i Norrbotten och Västerbotten. Ja, yes, det är grymt. Men och har haft många olika ordförande i Göteborgs universitet och ett rådgivare på Sveriges ingenjörer. Men Peter är också ett förflutet nästan i miljöpolitikens barndom, eller i alla fall tidigt. Och sett det perspektivet under lång period. Så vi är glada att du också kan vara med. Och så har vi två ledamöter i rådet. Patrik Söderholm, professor i nationalekonomi. Särskilt fokus på energi och miljö, naturresursekonomi. Lämpligt nog i det här sammanhanget vid Luleå tekniska universitet. Och Patriks forskning är ganska policynära. Och han jobbar också med forskare på andra områden. Statsvetare och jurister och andra, inklusive tillståndsprocesser och sådana aktuella frågor. Ledamot i rådet sedan 2020. Och så har vi Henrik som är en av de nyare ledamoterna, Henrik Smith. Han blev ledamot i somras. Han är professor i ekologi vid Biologiska institutionen och Centrum för miljö- och klimatvetenskap vid Lunds universitet. Och Henrik forskar, ja, som ni förstår, då, biologisk mångfald, men också just de här sambanden mellan klimatförändringarna påverkar ekologi och vice versa. Och på det sättet del av det här bredare perspektivet som vi också behöver hålla fast vid. Men
Vi ska börja med dig, Lotta, som landshövding. Jag tror att klimatpolitiska rådet nästan varje rapport under de här 5 åren har pekat på att omställningen behöver accelerera. Och det händer ju nu i ditt län, på industriområdet speciellt. Och det kan man säga först om du känner igen dig i den här bilden som beskrivs i rapporten. Och sen tror jag att vi ska ge en chans, om du kan sammanfatta, vad behöver den nationella politiken förstå och ge stöd för att det här ska funka och bli på ett hållbart? Tack för en bra rapport. Den är väldigt pedagogisk och vi kan verkligen använda den på Länsstyrelsen i Norrbotten. Den visar också på komplexiteten. Och vi har hanterat 28 politikområden varje dag, jag och mina medarbetare. Och jag skulle behöva prioriteringar från politiken. Vad är viktigast? Vi ska göra de här avvägningarna hela tiden. Och det som händer i Norrbotten och i Västerbotten är ju, det är inte bara den gröna industriomvandlingen, utan det är en transformation av hela samhället. Och det går in i alla olika politikområden. Så att där känner jag att vi behöver verkligen få en vägledning. Jag skulle också vilja att politiken förstår vad som händer i norra Sverige. Det går inte bara, vi kan ju inte ens få ut den gröna produktionen om vi inte har infrastruktur som gör att vi kan få ut den. Vi måste också se till att vi har både miljömässig, ekonomisk och social hållbarhet i de olika delarna. Och vi måste få människor av kött och blod att flytta upp till oss. Fly in, fly out ger ju inte ett hållbart samhälle. Och det riskerar vi annars att få. Så att, det handlar om arbetsmarknadspolitik också. Vi har Sveriges lägsta arbetslöshet, så att vi har inga människor att sätta nya verktyg i händerna på. Så att, det finns väldigt många saker där som jag skulle vilja att... det är min tredje regering sedan jag började i februari 2021. Och ingen av dem till jag har riktigt sett, tror jag, och förstått vad som händer i norra Sverige. Tack Lotta. Vi låter dig fortsätta på det spåret, Peter. Det ska vi ställa samma fråga om du känner igen bilden i rapporten. Men också på det spåret. Sverige säger sig vara bra på omställningar, struktur, omvandlingar i industrin och hanterat nedläggningar och så. Men jag tror du brukar göra poängen att det här är en annan slags omställning. Och möjligen har vi liksom inte samma beredskap här. Nej, alltså jag skulle säga att rådets rapport är jättebra. Men om man ska beskriva det då, så kan man säga att vi i Sverige, vi har svart bälte i omställning. För vi lärde oss av varvskrisen och stålkrisen på 70-talet att förstatligande är inte bra, utan därför använder vi den svenska modellen genom arbetsmarknadens parter. Att det, när Saab lägger ner i Trollhättan eller AstraZeneca i Södertälje eller Bjuv, Findus i Bjuv och så vidare. Man går in direkt, ställer om människor. Men då finns människor på platsen. Husen finns där, både villor och hyreshus, och företagsetableringarna finns där. Nya företag kommer in. Här handlar det om helt nya etableringar och där det fattas människor. Så att om vi ska dra till oss etableringar i framtiden, så måste vi klara de åtaganden som vi redan har gjort. Från Skellefteå till Kiruna. Och det är väl det som är mitt dagliga värv. Igår hade vi ett möte i Skellefteå. Och det är ett exempel på det här extremt parallella arbetssättet. Nämligen vid samma bord sitter 4 arbetsgivare. Boliden, Northvolt, kommunen och handelskammaren. Där också då kommunen som platsarrangör, kan man säga, när det gäller bostäder, regionen och 8 statliga myndigheter inklusive Migrationsverket. Där vi direkt kan testa, funkar detta, funkar det inte? För vad vi har bakom oss, det är det sekventiella beslutsfattandet. Först det, sen det, sen det. Och det är tidsödande. Och det har vi inte tid med. Den staden ska expandera med 30% på 10 år för att klara av detta. Och ser vi till hela regionen, Norrbotten och Västerbotten, så är det en rad olika liknande utmaningar. Och jag brukar alltid ge beröm till Svenska Kraftnät som för snart 2 år sedan vågade ställa om, nämligen från en sekventiell planeringsprocess till en parallell. Och de har visat att man kan korta tiden för koncession från 7-9 år till 3 år. Och det är det som, men det kräver ju också hemläxor. Alltså att sökanden gör rätt saker och att prövningsmyndigheterna är väl koordinerade. Och det tycker jag nog att flera av de här satsningarna har visat. Så det här talet om att det är svårt att få miljötillstånd i Sverige, det stämmer inte längre. Utan gör alla parter sin hemläxa, så kan man inom ramen för existerande lagstiftning faktiskt få tillstånd.
Så mitt jobb har handlat om hela den här bredden. Det låter ju dessutom hoppfullt, det går att göra. Jag tänker att det illustrerar, det ni båda säger gör ju konkret det här rådets poäng, att man kan inte jobba som man har gjort. Om man Men det är som en pandemi kan man säga. Ja, just det. Lite utdragen, ja, lite mer positiv kanske. Men i alla fall, som jag förstår ditt uppdrag nu, Peter, då, några månader till förlängt av regeringen för att på något sätt ge förslag på hur det här ska funka in i de här ordinarie strukturerna. Alltså, vad tror du blir avgörande för att det ska Jo, det är ju förmågan, för vi är väldigt bra på vertikaliteten av de olika expertområdena. Utmaningen är nu att skapa överhörning och samarbete mellan de olika sektorerna som också måste vara situationsanpassat. Och en viktig sak som Lotta och jag och hennes kollega i Västerbotten, Helene Hellmark Knutsson, pratar om, det är lite grann att återfå planeringskapaciteten. Jag är ju uppväxt med framväxten av fysiska riksplaneringen. Och det var ju på den tiden som man trodde att man kunde planera, det föll i glömska. Det finns kvar, men det ligger inte på samma medvetande nivå. Ska vi klara omställningen så krävs det en fysisk riksplanering av hög klass. Där vi klarar av att avväga olika intressen mot varandra. Där ett intresse väger högre i ena fallet och ett annat i det andra fallet. Så där måste vi bli mycket, mycket bättre. Det är ett sådant exempel. Det andra är att få, vad ska man säga, de traditionella strukturerna att jobba ihop på ett helt annat sätt än vad man har gjort hittills. Apropå det, tog sist innan vi ska släppa. Men Lotta, du har ju också du och Länsstyrelsen tar initiativ till att hitta nya samverkansformer. Jag har tjuvläst någon OECD-rapport som också lyfter det här. Och jag vet att andra regioner, som Björn var inne på, det händer på fler. Titta på det ni gör. Vill du följa in något där, hur man hittar? Ja. Alltså, först vill jag bara säga det Peter säger, att man måste hitta hängränderna. Alltså hela offentlig förvaltning är ju i stuprör. Mm. Och då måste det hänga ihop också i olika delar när det handlar om miljöprocesserna. Då kan man liksom inte ge mer pengar till Domstolsverket och vi på Länsstyrelsen har fått mindre pengar. För då blir vi buggen i systemet och det vill jag verkligen inte att min länsstyrelse ska bli. Men jag tror också att den ökade koordineringen är jätteviktig, men vi måste också komma ihåg att snabbare processer, då måste man också minska någonstans där det tar tid. Och vi som har 32 samebyar i Norrbotten, där alltså klimatpolitiken och miljöpolitiken, den går ju inte i takt. Så jag skulle vilja se att man politiskt, det har tagit till samtliga regeringar, att man måste försöka få ihop det här. Och jag tror ändå att klimat- och näringsdepartementet är ett rätt sätt att tänka. Men vi sitter ju med konflikter hela tiden. Och klimatförändringarna är väldigt påtagliga i Norrbotten jämfört med Sörmland som jag kommer ifrån. Så att det är en väldig komplexitet och den demokratiska processen får inte liksom tafsas på, om jag pratar svenska. Mm. Därför att det är lätt att man tänker att samråden ska gå fortare. Däremot ska det vara tidigare samråd. Det är jätteviktigt, men vi måste få med alla olika delar i hela samhällsomvandlingen. Ja, tack Lotta. Då närmar vi oss. Henrik, här är ju det här att vi råder sig att mycket handlar om hantera hastigheten, men det finns ju också genuina, precis det du pekar på Lotta, avvägningar och målkonflikter och en grundläggande resurskonflikt ibland på lokal nivå men och alltid på global nivå. Henrik, vill du beskriva den där, hur du ser på den? Prata om att det finns två stora globala konflikter som vi måste hantera och Erik presenterade ju excellent klimatkrisen och varför det är så akut att vi hanterar den eftersom vi har trögheter i systemet. Så det vi gör idag har efterverkningar hundratals och tusentals år i framtiden. Konsekvenserna för samhället är stora. Men vi har ju också en internationell panel för biologisk mångfald som i en global utvärdering har visat att förlusten av biologisk mångfald har mycket liknande effekter. Det är irreversibla processer, det är svårhanterade processer där vi förlorar mångfald och kanske inte kan återställa mångfalden inom rimliga tidsskalor. Det påverkar oss på lokala nivåer men också nationellt och globalt. Det har en lång rad olika funktioner med biologisk mångfald. Och nu när klimatomställningen accelererar, framförallt när det går hand i hand med industriell utveckling, så riskerar ju frågorna om ekosystemen och biologisk mångfald att komma i bakgrunden. Så att vi riskerar att förvandla en klimatkris till en resurskris.
där vi ska ha ut mer metaller, vi ska ha ut mer biomassa, vi ska ha mer fysisk plats för kraftproduktion. Och det är ju en kris som kanske inte är den fysiska möjligheten att nyttja dessa resurser eller ens en ekonomisk kris, utan en miljömässig kris som vi kan utlösa. Och därför konstaterar vi också i rapporten att det är olyckligt att det har blivit ett ökat ensidigt fokus på tillförselfrågorna. Att vi också i ökande grad måste titta på effektivisering. Och effektivisering är då för mig ett brett perspektiv. Det handlar naturligtvis om effektiva processer rent tekniskt. Men det handlar också om hur vi ställer om vårt samhälle och hur vi ställer om våra enskilda liv så att vi påverkar mindre. För de här konflikterna blir ju mycket lättare att lösa ju mindre volymerna blir som vi ska hantera. Och det tycker jag är väldigt viktigt att man får fram i debatten också. För då här behöver man just ha parallellitet i hanteringen, för vi kan inte hantera de här frågorna sekventiellt. Yes, Patrik, är det något först möjligen om du vill lägga till i det som har sagt hittills? Nej, jag tänker på, alltså jag tycker det Henrik tar upp är viktigt, och det är ju när vi pratar exempel tillståndsfrågorna där, så är det ju väldigt centralt att tillståndet spelar ju väldigt stor roll, både för att tillåta verksamheter som vi vill ha, men samtidigt ta hänsyn till andra miljöpåverkan, och exempelvis i miljöprövningen då av verksamheter. Så att den där balansen måste vi hela tiden ha i bakgrunden, att vi kan, det går inte bara att skynda på tillståndsprövningarna, hur liksom, ja, vi måste adressera andra mål samtidigt hela tiden. Sen tänker jag, som jag varit inne på några gånger redan tror jag idag, det här att det, industripolitik blir, eller klimatpolitiken blir allt mer industripolitik, och det är ju inte bara i Sverige, eller kanske mycket tydligare så på andra håll, USA:s jättestora Inflation Reduction Act och nu EU:s industristrategi och så. Och då uppstår den här, inte minst i liksom ekonomkretsar, den här diskussionen som alltid finns om statens roll och vilka risker ska staten ta egentligen, och hur mycket, och i det här sammanhanget då, i industriomställningen. Hur tänker rådet och du kring det där med statens roll? Ja, vi tänker väl att, alltså dels så tror jag en liksom no-brainer är väl lite grann det här med liksom det rättssystemet, tillståndsprövning, kompetensförsörjning, att det är liksom grundläggande förutsättningar för industriell verksamhet och ekonomisk verksamhet. Men sen tror vi att, alltså, staten har också en roll att vara med och stötta de risker som de stora investerarna tar i de här projekten som finns. Och det har ju att göra med, naturligtvis innebär det inte att man gör det liksom en bred palett, man strötslar överallt, utan det är vissa projekt som behöver stöd. Det har att göra med det som ni har varit inne på, att det är väldigt stora komplexa projekt som handlar om både nya värdekedjor, ny infrastruktur, det påverkar samhällen i stort på lokal nivå och på regional nivå. Men det handlar också om att vissa av de här projekten är ju rena teknikutvecklingsprojekt där staten också har en roll. Även liksom lite grann i senare fas, även om den rollen kanske är lite mindre i senare faser, så behövs pilot- och demonstrationsanläggningar för att verifiera och optimera ny teknik. För de anläggningarna innebär ju också att vi reducerar de här riskerna. Vi vet mer vad vi ger oss in i innan vi gör de riktigt stora investeringarna. Och sen påpekar vi också att det här är en svår avvägning, därför att man, Björn nämnde det, att det, vi behöver både vara uthålliga, alltså politiken behöver vara uthållig, teknisk utveckling sker inte över en natt, men man också, behöver också vara disciplinerad, man måste våga dra tillbaka stöd om det liksom visar sig att det inte ger de effekter man har. Och man måste också från statens sida lyssna på vad industrin säger, men samtidigt liksom hålla armlängds avstånd och liksom se till allmänintresset. Och det där är också en svår balans. Men jag tror, i rapporten så lyfter vi fram ändå att det är liksom ofrånkomligt att man måste ha den där relationen med industrin och att det finns en roll för industripolitik. Men sen kompliceras vi också av det globala perspektivet som du nämner givetvis. Och man kan nämna också under 70-talets energikris så skedde det också en viss omställning av svensk tung industri. Alltså på energisidan. Vi bytte från liksom olja till el och biomassa. Och det drevs naturligtvis av energipriserna, men det drevs också av att staten var inne och stöttade just pilotanläggningar för att man kunde lära sig mer om vad som var möjligt. Så att vi har sett det förr och det har funkat tidigare.
Lotta, har du någon från det perspektivet, residenset i Luleå? Ja, precis. Alltså jag leder ett nätverk som vi kallar för Agon, där Peter ingår också. Accelererad grön omställning i Norrbotten. Jag har alltid trott på att sitta runt samma bord och hitta lösningar. Och där samlar jag alla stora verksamhetsutövare, Försvarsmakten som är ett riksintresse. Mm. Och med 4 regementer i länet så är det ett ganska tungt riksintresse. Där finns också Svenska Kraftnät, kommunerna som har de här stora omställningarna, Trafikverket med flera. Och det vi gör, bland annat nu, så följer vi en testpilot. Jag tänker på det du säger där Svenska Kraftnät lätts i korridoren för att få fram mer energi. Där man alltså tittar på själva geografin istället för att titta i tillståndsprocessen i stuprör. Så man breddar hela den. Och det kommer ju att göra, precis som Peter sa, att man kommer att kunna korta den här ledtiden extremt mycket. Så Agon, kom ihåg det. Och nu blir det Axel, tror jag, i Västra Götaland som kommer efter. Så att vi är lite stolta över vårt Agon. Agenda 2030 är ett annat sånt här verktyg som jag bara vill flagga upp. Som vi jobbar väldigt mycket med. Och som också stora verksamhetsutövare tittar på. Nu håller man på att skruva ner det kansliet. Och det kan jag känna en oro för. Vi behöver mer Agenda 2030. Henrik. Det är 2 saker jag skulle vilja lyfta. Den första berörde du tidigare. Det handlar ju om vilka som är aktörerna i detta. Att man verkligen funderar över hur man kan få en inklusivitet i vilka som är berörda av processerna. Och just när det gäller frågor kopplade till biologisk mångfald så finns det ett speciellt problem att det är oerhört mycket svårare att mäta värdena och konsekvenserna av förlust av biologisk mångfald. För de har konsekvenser lokalt för din egen upplevelse av naturen eller för renbetet till exempel. Det har konsekvenser nationellt, det har konsekvenser globalt. Att få in detta i processerna idag väldigt väldigt svårt, just för att vi inte har några enkla mått på detta. Och vi kanske aldrig kan skapa de här måtten heller. Och det gör att det finns en begränsning i hur snabba de här processerna kan bli. Det innebär också att det krävs väldigt mycket kompetens i de här processerna. Alltså kompetens ute när man diskuterar tillståndsprocesserna. Det är det ena perspektivet. Det andra när det gäller Norrland är att jag tycker det är viktigt att fundera över hela den samlade klimatpolitiken. Det här är ju en industrisatsning. Men om man tittar på European Green Deal till exempel, som ju är en del av instrumentet för den hållbara omställningen i Europa, så är det ju en bred palett av åtgärder som utnyttjar synergin mellan bevarande biologisk mångfald och klimatomställning på ett helt annat sätt. Då kommer vi tillbaka till klimatpolitiska rådets diskussioner med berättelse. Jag tror vi behöver en samlad berättelse om en omställning som innefattar både klimatpolitiken och den övriga gröna politiken för att få en acceptans för de smärtsamma val vi delvis måste göra. Vi ska fortsätta på det här, men jag tror Peter hade kommit på det här med statens roll. Förstärka det som Björn tar upp, för att vi har ett väldigt bra rekord från 60-70-talet när det gäller den klassiska miljöpolitiken. Du tog det på energisidan, men jag ska säga att det var ju faktiskt en kombination av Naturvårdsverket, Styrelsen för teknisk utveckling och Koncessionsnämnden för miljöskydd som drev fram detta. Och det blev ju vad som man sen framgångssaga, för det var i linje med moderniseringen av industrin. Och då fick man en allians, kan man säga, mellan miljöintresset och industriintresset. Och det är det som vi kan ta med oss nu i detta. Och det är därför det är meningsfullt att prata om riskavlastning, vilket man gör i de här stöttningsprojekten. Men där det fattas idag, ska jag säga, det är riskavlastning för kommunerna. Mm. För att den ska bli bra så krävs det till exempel ett bostadsbyggande som görs parallellt med industrisatsningen. Och här ligger vi väldigt, väldigt mycket efter. Och då kan man säga, här är det av generellt intresse. Titta nu Mariestad. Ursäkta alla skaraborgare, men det är lite off. Det är som Skellefteå, kan man säga. Det är 6 000 nya arbetsplatser. De har en soliditet på 10%. Skellefteå gick in med en soliditet på 70%. Så att det finns mycket att lära sig av samhällsomställningen i norra Sverige, även för andra delar av Sverige. Mm. Just det. Och det är kanske regionerna och kommunerna som tar de största riskerna i dagsläget. Ja, och då blir man för sent ute. Det är ungefär som vi alltid drar kollektivtrafiken efter att bostäderna är byggda. Vi måste ligga mera i fas. Mm. Till sist lite här också, det är någonting med det här också, sätta det här i ett större sammanhanget, apropå det Henrik lyfte. Jag är nyfiken på hur människorna i övre Norrland här, ser man, jag tänker att det också finns konkurrerande berättelser, ser man att ja, men äntligen, framtiden kommer till oss,
befolkningsvänder uppåt, hela världen kommer att titta och vi räddar världen och klimatet? Eller är det liksom, vi har sett det förr och Stålverk 80 och sådär. Och man kan också känna att man en slags exploatering av... Lotta, ja, alltså, har du en bild av det? På, alltså, det är väldigt positivt, lite Klondike-anda, ska jag säga, i Norrbotten. Men det är en generationsfråga också, för att de som var med på 80-talet med Stålverk 80, de är ju skeptiska. Men jag hör ju fler och fler ungdomar när man är ute och pratar på gymnasieskolor och så, att nej, men varför ska vi fara till Stockholm? Liksom? Nu händer det här uppe, vi blev med om att rädda klimatet. Mm. Så att, men vi får inte glömma bort att det finns en polarisering och den ökar ju för varje dag. Och problemet i det är väl att samexistens, vi behöver ju liksom få hjälp, tänker jag, från politiken. Hur ska vi kunna samexistera på ett bra sätt i norra Sverige? Mm. Igen då, kopplat till det ni var in, det här med andra perspektivet som jag tror Henrik beskrev, finns det en, och igen historien, då finns det en risk att den här en region och företag som ändå är del av, som säger man, med extraktiva, det är utvinna naturresurserna, gruvorna och skogen och malmen och så, att man också i själva industriomställningen tappar det här systemperspektivet och effektiviseringen, så finns den med. Jag vet att LKAB säger att man ska bygga en cirkulär industripark och sådär. Hur ser man till att det inte bara skruvar upp hastigheten? Alltså det handlar om att ha ett modernt ledarskap. Ett ledarskap hos de stora industrierna som tänker i Agenda 2030. Som får med de olika hållbarhetsperspektiven. Det är nyckeln och det finns. Jag märker det. Alltså jag ska säga att fördelarna man har varit med ett tag, det är att man får överblick och man ser förändringar. De gruvföretag som jag mötte på 80-talet, de ville göra så lite som möjligt, så sent som möjligt, och det var läckande dammar och annat. De gruvföretag jag möter idag, de vill till och med göra restaureringar. De vill liksom, vad man säger, ligga i fas med detta. Sen är inte det tillräckligt, säkerligen, men det är en helt annan attityd. Och det beror ju på, jag ska säga att 2015, Pariskonferensen, COP21, det var inte bara att regeringsföreträdare satte det högt på dagordningen, utan att det gick in i styrelserummen. Det var den stora skillnaden. Och då gäller det även andra frågor också. Naturligtvis kommer det finnas sådana som inte vill göra saker, men tyngdpunkten har under den här 50-årsperioden förflyttats radikalt, skulle jag nog vilja påstå. Tack. Med det så tackar vi också er. Och ja, med en applåd. Och jag tror en känsla av att det står i alla fall inte still. Det händer saker i omställningen och det blir inte långtråkigt. Och vi har sett en del av det ledarskapet som också finns i det som händer. Nu ska vi som sista punkt ge er välkomna upp rådets ledamöter, alla som är här. Och ge er chans att kolla vad för frågor och kommentarer som kan ha uppstått under de här förmiddagen innan vi knyter samman. Och medan ni kommer på plats så ska jag passa på att säga tack till alla våra inbjudna gäster. Ni har bidragit och gett oss möjligheter att ta det här vidare och bidra till diskussionen. Det är inte så att vi på något sätt kan uttömma de här ämnesområdena under den här förmiddagen. Snarare tvärtom. Vi får liksom känt på några frågor. Men det är ju så att för rådet är det här någon slags examenstag, leverans av vår rapport. Men det ingår i rådets uppdrag att stimulera en diskussion i samhället om klimatpolitiken. Och det är egentligen det som är syftet med de här samtalen. Inte att liksom lösa några frågor, men stimulera en fortsatt diskussion, hoppas vi, hos er och många andra som kan ta emot, att rapporten kan vara till hjälp i det. Och där har våra gäster bidragit, så tack igen. Vi inte heter det någon present, vi tänker att vi ska ge en gåva i ert namn istället till FNs arbete med flyktingar från krig i vår närhet eller långt borta, förtryck eller klimatförändringar som man inte kan bära längre. Och ni som lyssnar, jag tror att ni ska kunna se precis den här Menti och koden 2112-9873. Ni kan fortfarande skicka in frågor så ska vi se om vi kan svara på dem, rådet kan svara på dem. Jonas, ser du, finns det några trendande
grejer här på... Ja, det finns väldigt många frågor. Vi tackar jättemycket för alla frågor som vi har fått in. Vi kommer inte hinna gå igenom alla, men jag ska försöka samla ihop några här i alla fall. Och vi kan börja med den första som undrar lite om EUs klimatpolitik som är väldigt ambitiös mål. Man har kommit med ett nytt styrmedelspaket här, Fit for 55. Och då undrar flera, är det så att de svenska nationella målen och styrmedlen som vi har, blir de obsoleta? Kommer de behövas i framtiden? Alltså, i rådet så ska vi ju värdera hvordan Sverige ligger an til å nå de målene som Sverige allerede har. Ja. Så vi, akkurat det spørsmålet diskuterer vi jo ikke i rapporten. Men vi sier, ja. men vi sier at Sverige pleide å ligge foran EU, og nå gjør det, man ikke det lenger, og tempoet går i forskjellig retning. EU utvider perspektivet, øker ambisjonene, og Sverige sender, svensk regjeringen sender signaler om at de smaler inn perspektivet og ikke har tiltak for å nå målene sine. Det er jo sant det som Elin framhåller, at rådets oppdrag også, tror at rådet gjennom årene på en sätt har känt at det, vi vil ha fokus på verksamheten, at det händer snarare än den här lång måldiskussion. Men ändå, om ni tillåter det någon personlig reflektion kring den här frågan, är det någon som vill tillägga om det nationella kontra EU när EU stiger fram? Victoria? Nej, men vi ser ju att EUs mål nu kommer i fatt de svenska målen, ja, så att säga. Men samtidigt så har vi ju tidigare pratat om det idag också, om vikten av vad som sker i medlemsstaterna, om, ja, också vilka signaler vi sänder ifrån Sverige, hur vi jobbar nationellt med våra klimatmål. Och där finns det ju en viktig funktion, och det finns ju en viktig funktion i att det klimatpolitiska ramverket är långsiktigt. Mm. Så att vi liksom kan jobba framåt över tid, så att säga. Jag kan tänka också, om man ska titta på klimatfrågan i stort, det är viktigt att målen faktiskt, att de både ligger fast, men egentligen så kommer de faktiskt behöva skärpas också, kan man ju se det som om man tittar på forskningen med vad vi går med utsläpp och alltihopa. Så det är viktigt att man jobbar hårt med den biten, och då är det bra att Sverige också har ambitiösa mål, för vi kan ju också, vi samspelar ju med EU också, och visar man att man också kan på något sätt kanske gå före eller ligga i förkant, så kan det ju hjälpa till att driva på också. Det är din prognos mot de här 2040 målen att de kommer inte, och man kommer inte att ta ner ambitionen? Det tror jag blir svårt att göra. Kan jag bara säga att uansett så, alltså, EU kan inte lösa hela klimatomställningen för alla medlemsländerna. Det är kun medlemslandene selv som har kapasitet til å sørge for en god klimaomstilling. Mm. Jonas? Takk for det. Det er flere også som undrer litt mer om den her berättelsen som var den her slutgiltige rekommendasjonen fra rådet. Finns det liksom några konkreta exempel eller några konkreta råd som man kan ge regeringen för att man ska kunna liksom lyfta den här berättelsen? Och lite kopplat till det, hur ska liksom regeringen och media kommunicera kring klimatkrisen, till exempel då kopplat till biologisk mångfald? Är det någon form av liksom folkbildning som behövs i samhället? Victoria? Ja, så som vi har pratat mycket om idag, som vi skriver om, så handlar det ju mycket om att se klimatomställningen i ett bredare sammanhang. Och tänka kring den här helhetsberättelsen som att handla om den här stora synergin vi har varit inne på. Det som blir viktigt här, det är ju att det blir någon form av redskap för olika aktörer, både privatpersoner, organisationer, näringsliv, och se sin roll i klimatomställningen. Så att vi behöver liksom prata om detta med vilka framtider är vi på väg till, vad finns det för olika vägar dit, och hur kan vi då inspirera varandra till att bidra på olika sätt i den större omställningen. Henrik? Det handlar ju också om någon slags folkbildning i hur klimatfrågan och andra miljöfrågor hänger samman. Och det är naturligtvis en folkbildning bland oss i allmänhet, men också på politisk nivå. Därför är det ju först när politiken har skapat en berättelse som man får förtroende för att politiken kommer att ligga fast under olika kritiska skeden. Det är först då man kan förstå att man kan genomföra en politik utan att det jag värderar offras på
politikens altare. Så den här berättelsen är ju en del av en demokratisk diskussion om hur vi värderar olika saker i samhället och hur vi ska väga samman dem för att göra de delvis smärtsamma omställningar som vi måste göra om vi ska klara oss på lång sikt. Mm. Okej, Jonas, vi flyger vidare. Vi fortsätter här. Ja. Vi har några frågor som rör lite mer på liksom myndighetsnivå. Och då är frågan, vad ser rådet för viktigaste förändringar som behöver göras i styrningen av landets myndigheter? Och lite kopplat till det, vad finns det för fallgropar för myndigheter och politiker för att de inte ska förstöra det förtroendet och den tilliten som man byggt upp hittills? Ja, det är en tuff. Elin? Ja, alltså, man må ju ha kapacitet. Alltså man må, både på myndighetsnivå och på regeringskanslinivå så må man ha kapacitet till att genomföra politiken och till att få till en god koordinering i politiken. Och Sverige är ju ett land som har väldigt speciellt stark samordning mellan statsrådene, eller ministrarna i regering. Så det skulle ju vara ett väldigt gott utgångspunkt för att få till en god klimaomställning där man samarbetar gott mellan olika ministerier. Så det är ju en av tingen vi uppfordrar till är ju att få igång stärka det samarbetet igen och att det styrs av statsministern. Men det som är lite skedligt för oss och för alla egentligen att för att få till klimaomställningen så är det ju det är inte ett stort svar på allt. Det är väldigt, väldigt många ting som måste göras. Och nu, många av de är lite kedliga och tekniska. Men det är en väldigt stor bredd av ting som måste ske. Mm. Patrik? Ja, om man spinner vidare på det så om man tänker på mer regional nivå. Så vi pratar ju väldigt mycket om kompetensförsörjning, att industrin skriker efter arbetskraft. Men jag har ju kollegor till Lotta som jag känner på Länsstyrelsen Norrbotten. De påpekar ju hela tiden att vi behöver också kompetens för att klara av de här prövningarna. Och man ser ju hur industrin liksom konkurrerar om samma personer också. Så att det är också en utmaning att både se till att exempelvis de här miljöprövande myndigheterna får mer resurser och därmed kan anställa mer folk som jobbar där också. Det är också en viktig del av omställningen. Erik. Jag tänker också på, vi har ju också rekommenderat här att man ska liksom ha ett stående uppdrag till myndigheter att faktiskt jobba med frågan. Och det är ju ett sätt att få frågan på agendan överallt hela tiden så att man verkligen arbetar med den dagligen. Och då har man ju diskussionen igång, så det kan ju också kanske bidra. Precis, jag tänker också för ni som ställer frågorna, jag kan tipsa om rådets rapport i fjol. Då vi liksom gick lite djupare på just den här frågan och gjorde intervjuundersökningar hos myndigheterna. Så. Men det kom ju upp ungefär de perspektiven ni nämner, att den här den integrerade svenska regeringen jämförelsevis, att man behöver en starkare också på myndigheterna, de här långsiktiga uppdragen och möjlighet att bygga kompetens. Men där finns fler perspektiv på det. Och också en del naturligtvis risker i att hur ändå behålla sina liksom sektoransvar och trovärdighet man byggt upp förstås. Yes. Ja, vi har också några frågor här som behandlar det här med synergier och konflikter som också tas upp i rapporten. Och Henrik, du var liksom inne här på vissa smärtsamma val som kanske behöver göras. Kan du ta några mer liksom konkreta exempel vad det här skulle kunna handla om och hur ni på rådet ser på det här? Jag kan ta upp några exempel ganska konkret, men det är inte så att rådet har utvärderat hur vi ska balansera de här sakerna. Men nyttjandet av biomassa i omställningen till exempel är ju en del av detta som ju står i direkt konflikt ibland med naturvärden. Men där det kan finnas synergier också som till exempel kan baseras på den nya markanvändningsdirektiven i EU om kolinlagring i mark som skulle kunna kombineras med naturvårdsfrågor. Och det är ju ett val man gör. Det beror på så att säga, vilka värderingar man har i samhället, vad vi ska prioritera i framtiden. Hela frågan om volymen på gruvbrytning i Norrland är naturligtvis en sådan fråga också som
där det är alldeles uppenbart att det finns konflikter som påpekades med samernäringen till exempel. Så att det finns hela tiden konflikter och det finns val mellan att titta på utbudssidan av energi eller att titta på konsumtionssidan med omställning av våra liv. Och det är den diskussionen som vi måste ha. Men jag vill understryka att det är liksom inte så att Klimatpolitiska rådet har tagit ställning i de här olika frågorna. Men vi tycker att det ska föras en diskussion, en öppen och transparent diskussion om de här frågorna så att man är medveten om vilka val man gör. Och det kräver ju att man har en systemsyn på de olika frågor vi diskuterar. Man kan inte lösa varje fråga på det lokala planet utan man måste se vad de här stora vägvalen i samhället får för konsekvenser och diskutera de vägvalen. Och då är vi tillbaka till vår berättelse igen. Yes. Jonas, har vi något mer kluster i din... Kluster. Ja, vi har lite många specifika frågor här, men jag har en som relaterar lite till det här med just processerna kring de här konflikterna eller synergier som finnas. Och det är hur kan demokratiska risker relatera till tillståndsprocesserna? Alltså hur kan det här hanteras på ett bra sätt? Hur kan man säkerställa att civilsamhället och miljöorganisationer också får ett inflytande när de här konflikterna uppstår? Statsvetaren. Jo, nej, vi vet ju att det alltid hjälper att ha goda inkluderande processer. Men utfordringen vi står överför nu är att vi har dålig tid. Och det kommer också nya regler från EU som säger att man ska bruka kortare tid och göra det mer effektivt. För det vi tränger att bygga ut nu ny klimavänlig industri och ny klimavänlig kraft. Så det här är ju något som Sverige och alla land måste jobba med. Hur kan man få till att folk är med på processerna, ger inspel och likväl att processerna går fort eller snabbt? För om man gör det för snabbt så kan man ju riskera att det blir protester emot det. Men samtidigt så tror jag inte, alltså det kommer till att göra ont att lösa klimatproblemet. Alltså vi kan inte lösa den vanvittigt stora utmaningen utan att det är någon negativa konsekvenser. Så vi kan inte rosemala eller skönmala att det är ingen land som har klart att få ned utsläppen ner till netto noll. Och det kommer till att göra lite ont för någon av oss. Victoria. Vi har också ett avsnitt i rapporten som handlar just om rättvis omställning. Vi tyckte att det var ett viktigt perspektiv att föra in här. Och hur rättvisebegreppet har olika dimensioner. Och där blir ju just det här med inkluderande processer och möjlighet att göra sin röst hörd blir ju en viktig del i det. Att man liksom, och det finns en stor internationell forskning också kring vad som står på spel här. För att också omställningen ska uppfattas av olika grupper som legitim och som accepterbar. Så att där har vi en bit som vi inte har gått in så mycket på idag, men det finns där i rapporten. Ja. Okej, det är en intensiv förmiddag. Mycket, mycket inmatning tror jag. Och vi ska, tror jag, börja runda av lite. Vi kan se, Jonas, har vi någon till fråga? Och så kan ni fundera på om ni har någon sak som ni känner att det här har vi liksom tappat bort under förmiddagen. Ska vi börja knyta ihop detta. Medan du tittar, Jonas, ska jag säga också att det finns många fler frågor. Vi tänker se till att vi på något sätt försöker svara på dem så att man kan hitta. Ni som inte får svar nu i sändningen då, eller här, att ni ska kunna hitta det på vår hemsida och så. Så att vi, men Jonas, vi hinner med någon till här i flödet. Ja, det blir nästan svårt att välja här, men ska försöka i alla fall. Men vi har en fråga här som undrar, vad tycker ni är de liksom viktigaste konkreta åtgärderna för att Sverige faktiskt kunna minska sina utsläpp? Om ni får lyfta fram något. Alltså det största problemet nu är ju transportsektoren fram mot 2030. Och där må man ju göra något när man har fjärnat virkemidler som ökar utsläppen. Och en ting som kanske har inte fått så mycket uppmärksamhet idag är att vi ser att regeringen har inte det faktagrundlag de tränger för att lage en klimatpolitisk handlingsplan. Och nu sa Romina att man skulle ha klar handlingsplan till höst. Och det är ju väldigt bra.
men hvordan skal hun klare det? Og i mange andre land har jo det klimatpolitiske rådet også ansvar for å legge frem mer av det, men vi har ikke det ansvaret. Men vi viser at det haster med å få et bedre faktagrunnlag på plass. Henrik. Det er jo ikke rådets oppgift at detalj för att skriva vad politiken ska göra, utan vår uppgift är att visa om politiken klarar detta eller inte. Men en sak vi tar upp, det är de risker som finns om man fokuserar politiken för snävt på vissa åtgärder, utan att det behövs en bred palett av åtgärder som kommer att handla om industriell omställning, som kommer att handla om förändrade, alltså elektrifiering av fordon, men också av en omställning av samhället så vi konsumerar mindre energi, om att använda naturbaserade lösningar för att lagra kol i mark. Så att det tror jag är ett viktigt budskap, att det finns inte en åtgärd som är viktig. Det finns en bred palett av åtgärder, för det är just när volymerna av någon åtgärd kanske blir för stor som de stora konflikterna kommer upp. Så genom att ha en bredd i politiken så kan man i någon mån reducera konflikterna och hitta fler synergier som vi kan utnyttja. Och det är tydligt upptaget i rapporten. Mm. Okej, okay. Någon annan som vill fylla i med Patrik? Jag kan nämna kort att vi, precis som ni har sagt tidigare, så vi går inte in vid konkreta åtgärder, men i förra årets rapport pekar vi ut 4 nyckelområden som är ganska breda. Elektrifiering är en exempelvis. Resurseffektivisering, cirkulär ekonomi en annan. Och så där kan man ju, där ger vi en fördjupad beskrivning av de områdena. Och medan vi i år då fokuserar mer på de här synergi- och målkonflikterna. Mm. Precis, och det finns i kopplat till de nyckelområdena också, tror jag, så här 5 rekommendationer till regeringen redan då som mer handlar om myndighetsstyrningen. Det finns vissa politikområden som behöver starkare styrning, kompetens, EU-perspektivet, och jag glömmer någon. Jo, naturligtvis förutsättningar för investeringar, och där finns ett antal underpunkter. Så på det sättet är årets rapport lite en fortsättning i, okej, när man får igång accelerationen, hur hanterar man då det här? Det som Erin säger, när det någonstans gör det ont och någonstans så uppstår ju också nya möjligheter att ta vara på dem. Jag tror att vi därmed knyter ihop den här förmiddagen. Och då tänker jag att vi förhoppningsvis vill påminna hur brådskande det är med klimatomställningen. Men också att det faktiskt händer, det som vi har pratat om i år och årtionde, det händer på många ställen i världen och i vårt land i stor skala. Det säger inte att allting blir lättare, men det är i alla fall inte långtråkigt. Utan det finns många spännande uppgifter och vara med på olika sätt bidra till den omställningen av samhället. Så med det vill jag tacka till alla som har varit med idag, våra gäster och rådets ledamöter naturligtvis. Och ni som har lyssnat på plats och digitalt och har bidragit med smarta frågor till smarta professorer. Även om ofta de här, man kan säga, de dumma frågorna är de bästa. Men vi har säkert alla sorter. Vi ska försöka svara på dem. Och ni som inte fick svar i direktsändningen. Vi kan också tipsa om att kommer att gå att se seminariet i efterhand på vår hemsida. Och jag tror på LinkedIn fortsatt. Och SVT Forum lär sända vid någon, för mig just nu okänd tidpunkt. Men det kan man säkert titta där på SVT. Och rådets ledamöter finns kvar, så även om de inte svarar på scen så har ni chans att mingla med rådet och så där här efteråt en stund. Och sedan när ni har gått hem så börjar vi arbetet med nästa års rapport. Och vi tar som vanligt in liksom gärna tips och idéer och inspel på det ni tycker är viktigt och som rådet behöver fokusera på. Vi har ju det här jättestora breda uppdraget med regeringens samlade politik. Så vi tvingas ju på något sätt hitta sätt att prioritera inför varje års arbete. Och ni kan hitta hem så här e-mail till kansliet på vår hemsida. Och om det är några fler från media som inte har fått era intervjuer så finns Carlos här ute för att hjälpa till med detta. Och sen säger då min klocka som jag haft till hjälp här att tiden för det här seminariet är slut. Tiden att hejda de globala klimatförändringarna finns fortfarande kvar. Men det brådskar.
Vi hoppas att den här förmiddagen har gett oss, gjort oss alla lite bättre rustade att ta oss an den här utmaningen och vara med att ställa om till en fossilfri och mer hållbar värld. Så tack för att ni kom. Tack för att ni bidrar alla andra dagar. Jag är säker på era olika roller. Men det brådskar, så låt oss inte dröja mer här, utan tack så mycket. Bra.